Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till försnacket till premiären för dokumentären Streamers. Jag är er host Max. Jag ska försöka vara allmänt underhållande och trevlig och fråga våra kära streamers lite frågor innan jag frågar dem frågor i förinspelat. Här är mina kära streamers. Här har vi dem. Ska vi börja därifrån då? Vi börjar här, hela raddan. Ska vi se vad heter det? Jajamän. Ja, Linsta, Saitros. Maral. De kallar mig Maral online också, det är väl unikt nog. Elias, eller Elias på Twitch. Mia, jättehes. Good girl Miva kallar jag mig ibland. Och jag heter Roxanne, kallas för Roxy Proxy på Twitch. Ja, liten blandad gäng vi har här. Vissa av dem känner ni säkert igen från spel som CS, som jag vet att Saitros här är mycket, mycket, mycket nedgrävd i. Ja. Samma sak då gäller ju Miva och Roxy, gamla CS-veteraner. Ska vi kunna kalla er veteraner, båda två? Ja. Börjar närma oss. Nu får det låta som att vi är gamla proffs, typ. Fast det är vi ju inte. Inte? Glada amatörer. Vi är såhär glada avdankade streamers nu. Avdankade? Ja, jag tyckte mig se häromdagen när jag scrollade runt lite grann på olika videoklipp och så såg jag ett väldigt familjärt ansikte där på en reklam innan en video. Har du någonting att säga om det, Roxanne? Ja, jag kände att den skulle hamna på mig. Den handlar om mat. Specifikt mat som du kan få snabbt klart på under 5 minuter. Snackpot, ja. Snackpot. Ja. Vad är en snackpot? Ja, men det är typ som en liten så här, det är en kopp som du häller, typ som varma koppen. Du häller på vatten och så kan det vara carbonara eller... Jag gillar det, potatispotten heter det. Det är bara potatismos med bacon i. Okay. Jättekul. EC Studio är inte sponsrade av Knorr. Väldigt viktigt att säga just nu. Right. Elias, du är vår, vad ska man säga, mest internationella streamer förutom Aral. De flesta här streamar ju på svenska, förutom ni två. Yes. Har du någonsin streamat på svenska? Nej. Skrattretande, aldrig i livet. Nej, men alltså grejen är att man vill ju nå ut till så många som möjligt tycker jag. Så att, och sen tycker jag engelska känns mer naturligt också när jag gör någonting sånt. Så att det är därför jag kör på engelska antar jag. Vi hade ju en liten diskussion här i soffan precis innan vi gick live. Om att det kanske har med att göra just att svenskar har en tendens att spela mycket FPS-spel som PUBG eller CS eller någonting dylikt. Tror du att det kan ha någonting med att göra med att du kör på engelska istället? Att du spelar någon helt annan genre av spel? Vi hade en liten så här lätt nuddare på det innan. Nej, alltså... Nej. Alltså, som jag sa, jag kör på engelska bara för mig känns det mer naturligt. Och sen att om du ska till exempel nätverka med andra streamers till exempel, det är ju... Alltså, de flesta snackar ju engelska. Mm. Så att, det är inte som att vi inte kan engelska. Nej, såklart inte. såklart inte. Men det kom bara naturligt. Så att, det har ingenting med vilket spel jag kör eller någonting. Det är bara... Det kändes rätt bara. Skrattar du åt? Så det är din första svenska stream, eller? Ja. Ja, du då, Maral? Är det första gången på svenska? Nej, jag har väl streamat på svenska, tror jag, någon gång. Kanske. Eller jag vet inte. Kan det vara back in the day som vi kanske får se lite grann senare i dokumentären när vi får se dina rötter, va? Så att säga. Får vi se det? Ja, möjligtvis. Du spelade ju lite spel där innan du körde lite mer variety som du gör idag. Så spelade du ju kortspel lite grann. Och det är inte Hearthstone vi pratar om. Nu vet jag inte vad du jag tar min research väldigt allvarligt. Alltså, va? Nu är jag jätteconfused. Och det måste ha varit ju väldigt länge sedan då, för att jag började streama för kanske 6 år sedan eller någonting. Det var länge sedan. Innan Twitch fanns. Ja, det gjorde också det. Yes. High five. Det var otroligt svårt att hitta, men stay tuned allihopa där hemma. Alltså så gud, nu blir jag nervös. Så har de hittat på mig. Jag var vittna på dig, vi hittade ju Knorr till att börja. Du kommer aldrig att sluta höra det. Så Saitros då. Ja. Du har ju kört en väldigt salig blandning med spel. Du har ju kört Blizzard-spel till att börja med. Ja. Och sen så blev det mer till CS. Mm. Vad fick dig att byta så att säga? För det var ingen fråga jag aldrig fick fråga i intervjun som jag känner att jag ångrade att jag aldrig frågade. Det var typ, jag körde 1.6 innan. Så jag typ
gå till CSGO då. Liksom, det är, jag är ganska bra på det tycker jag i alla fall. Inte just nu kanske, men jag var bättre förut. Nu kommer Sveblis här också. Surprise guest Sveblis. Yay. Men, välkommen. Det är typ det i alla fall. Ja, det är typ. Alltså, jag har ingen bra förklaring till varför jag gick över. Det är roligare bara. Det är roligare bara. Jag är trött. Alltså, spela WoW och CSGO typ inte göra samtidigt. För att du tappar aimet om du spelar WoW till exempel. Mm, ja, men det är inte riktigt samma. Det går inte. Det är omöjligt. Så tar det tid också på WoW, men ja. Bara lite grann, lite grann, lite grann. Ja. Det tar lite över tid sådär. Men det är typ det, kanske. Ja, vi fick ju en gäst in här som hoppade in ivrigt. Ja. Alltså, fint folk kommer sent. Ska du kunna få en mikrofon kanske? Ja, förlåt att jag är sen. Jag har fortfarande lärt mig tunnelbanor i Göteborg. Alltså, jag har irrat runt, men nu är jag här. Välkommen. Ja, tack så mycket. Sveblis. Då hoppar vi på en gång på grej då. Aha, första okay. frågan. Jaha, okej. Okay, ja. Varför är du sen? Förutom just tunnelbanan. Tunnelbana, det är tunnelbanor. Det är ja, men det är lätt att skylla på. Vad är den riktiga anledningen? Tunnelbanan. Ja, hon delar inte med sig. Hon delar inte med sig. Nej, men det är tunnelbanan. Det är tyvärr. Jag är kass. Alltså. Jag är kass på tunnelbanan. Vad du missade lite grann här var att vi har öppnat lite lätt med att bara säga vilka vi är och egentligen pratat mer om språk. Jag vet att de flesta här, de två streamar ju väldigt mycket på svenska, Maral och Elias. Och nej, tvärtom, förlåt, sorry, abort, avbryt streamen. Engelsktalande streamen har vi Maral och Elias och resten här streamar mycket på svenska. Ja, jag är egentligen engelsk också. Men, Du kör ju nästan bara. Ja, jag kör nästan bara på engelska. Nästan bara på engelska? Men jag är youtuber på svenska, så att det är 50-50 kan man säga. Så din svenska stream, den har ju du nyligen startat, väl? Ja, alltså jag har ju en till stream som också är partner på Twitch, som är en svensk stream. Men där, det är den är mycket mindre, den är 1000 följare. Se, jag hänger med i svängen, jag stalkar dig. Wow! Det alltså. Snyggt jobbat co-host, Maral. Snyggt! Ja, men den hade jag faktiskt inte sett. Nej, jag har inte pushat den, det är ingen som inte om det, men alla visste det. Ja, men vi pratade om det också innan du dök upp, att jag har gjort deep dive research och hittat Marals rötter 6 år tillbaka, men jag hittade inte att du har en annan kanal. Nej. Det är spännande. Ja, den startade typ förra veckan. Okej, okay, det kan vara det då. Ja. Det kan vara det. Ja, right on. Så nu har vi gjort intervjun för säkert nästan ett halvår sedan. Kan jag tänka att det var ett halvår sedan vi satt allihopa och gjorde någon form av intervju i tumman hand. Har ni träffat varandra tidigare? Ja, alla här. Ja, inte de två då, men... Gubbi, the outsiders. det är så roligt, för Elias har väl kanske en av de största kanalerna i Sverige. Mm-hmm. Och ingen känner till honom. Alltså ingen känner till honom. Kolla upp det, va? Men du har ju en väldigt liten nisch, eller du har ju speedrunner liksom. Fast han har steppat ifrån det de senaste 2 åren. Men det var... Kanske jag vågar spela med dig. Nej, jag har inte gjort det på några månader nu faktiskt. Men jag kör ju aldrig CS eller PUBG eller H1Z1 som jag sa. Så, och det är just då, det är de streamers som de flesta verkar ha koll på. Men... jag har varit här sedan 2013, så att jag är inte ny eller någonting. Men under den tiden sen vi senast hade intervjun där i början på 2017 så har ju någonting hänt med din kanal. Kan det vara i samband med att du har slutat speedrunna? För det har ju varit ett stort hopp i concurrent viewers, så vitt jag har sett, från the sidelines så att säga. Mm. Tror du att det kan ha någonting med att göra att du har nischat upp dig lite grann och bytt lite... Ja, alltså, det går ju bättre för mig när jag inte gör det. Många säger att när du byter från ett spel du har byggt med till ett annat, så är det liksom det, då du tappar väldigt mycket och så. För mig har det varit tvärtom. Jag har hoppat runt, istället för att köra samma spel 8 timmar varje dag, så jag hoppar omkring och då har det gått bättre. Så att jag har väl haft tur, antar jag. Ja, gör du det? Ja, jag vet inte. Man ska vara consistent bara, antar jag. Sen har jag tur att ha så bra community. Jag vill bara säga, som någon som bor med Elias och har sett hela den här transfer-grejen mellan speedruns only till variety streamer. Alltså det har ju gått väldigt långsamt. Det har tagit 2 år för honom att lyckas gå från att vara en speedrunner till en variety streamer. För som han säger, hade han bytt bara så där, så hade han ju tappat allting. Men att det ändå tog 2 hela år för att hans crowd skulle liksom hänga med i den transitionen utan att överge. Men det var ändå ett väldigt stort hopp som hände där just för ungefär ett halvår sedan. Någonstans mellan där och nu så var det ett stort hopp som hände. Visst att det kan ha tagit lång tid att försöka grinda upp det, men det var där det small till verkligen. Ja.
skulle jag vilja säga i alla fall. Jo men det stämmer. Alltså jag gjorde sommar, alltså det tog typ 2 år, men då gjorde jag att jag brukade köra det som jag var known för och som folk ville se. Sen efter typ 6 timmar, jag körde i 6 timmar, sista 2 timmarna bytte jag. Och så höll jag på så i tills, ja, som du sa, för ungefär några månader sedan då har jag bara bytt helt. Och det har funkat. Bara för att, istället för att bara hoppa in i det bara sådär, så har jag liksom mjuknat in i det istället. Men det här öppnar upp någonting också, för jag är väldigt intresserad av vad som har hänt för resten av er under den här tiden sen vi senast sågs. Mia, vad har hänt med dig? Vad är nytt sen vi sågs? Att jag är jättesjuk. Har du varit i 6 månader? Ja. Nej, men vad har hänt? Jag har upptäckt vad jag vill jobba med i framtiden faktiskt, så jag har börjat plugga igen. Jag har en kandidatexamen sedan tidigare och så tog jag ett break på, vad är det, 3-4 år där jag streamade och visste inte vad jag ville hålla på med, för att jag insåg att jag ville inte jobba med det jag hade pluggat i 3 år. Men nu har jag kommit på vad jag vill jobba med, så idag så är mina dagar jobb och plugg. Så det är inte mycket tid för streaming, kanske 2-3 streams i månaden bara för att liksom. Men inte alls. Men du är fortfarande inte riktigt redo på att släppa streamen helt, som jag har förstått det. Nej, jag har ju, alltså för mig räcker det att det finns 2-3 tappra själar som säger att när går du live nästa gång? Liksom för deras skull kan jag tänka mig att gå live. Liksom. Så det handlar inte mycket längre om att bygga upp någonting eller bli störst som det var back in the days. Utan jag känner mig ganska klar med mina mål jag hade för min stream för 2-3 år sedan. Right. Då vill jag fråga Roxy samma fråga. Knorr, obviously. Självklart knorr. Jag satsar på knorr och reklamfilm. Nej. Jag har inte gjort så mycket annat. Jag har bara kört på. PUBG är väl nytt. Så jag har bytt från CS till PUBG. Det blir bara PUBG, så kanske blir det 1 eller 2 streams i veckan med CS. Mm. Jag blir less på 2-3 games, så går jag över till PUBG. Men alltså, vad har hänt med PUBG? Alltså, det bara exploderar. Nu spelar alla PUBG. Det är skitkul. Och det är så beroendeframkallande. Ja. Det går inte att sluta. Nej. Börja aldrig spela det, ni två som inte spelade on stream. Börja aldrig, det går inte att sluta. Jag tycker Fortnite är roligare. Oh. Jag har inte testat det, men det är många som vill att jag ska testa det. Men jag är det ser lite ut som ett barnspel. Ja, Overwatch fastnade jag inte i alls. Det var kul i början och sen så var man borta typ så här 2 månader. Sen kom jag tillbaka och då var alla proffs. Mm-hmm. Så jag hade inte en chans. Alltså. Men jag, nej, jag gick tillbaka till CS. Men nu är det bara PUBG. All right. Så, ja. Maral, vad har du haft för dig? Jag vet inte, you tell me, Max. Det verkar som att du har ganska mycket större koll på mig än vad jag gör. Ja, det är roligare att höra från dig. Ja, nej, men you know, work, saving the kids. Jag vet inte. Många events, jag reser ju ganska mycket i och med att jag kör ju inte streaming på fulltid som många andra här, utan jag jobbar ju med Save the Children och jobbar med olika influencers och sådär, som ni här när ni når milestones och sådär och vill fira och kanske göra någon charity stream eller så, så hjälper jag organisera och så och se till så att pengarna går rätt till. Men det är skitkul och jag har ju alltid haft streamingen som ett sätt att inte ta emot donationer till mig själv, men för att göra good things. Jag har alltid känt att jag har liksom tak över huvudet och mat på bordet, så why do I need donations? Typ. Alltså nu, men det är ju för att streaming för mig är en hobby. Men och folk vill ju donera, så jag bara, men vi gör någon charity-grej då. Och sen så har det ju lett till... Var inte det du sa till mig idag? Att jag skulle donera? Ja, för att du klagade på att du inte kunde dricka läsk hemma. Nej, så var det inte. Jo. Jag skulle ta en dusch innan jag skulle åka hit och så tänkte jag att vattnet var brunt, så jag ville inte duscha. Åh. Att det var brunt, det är bara... Så, gör vi det. Brunt vatten. Jag vet inte, det är något fel på mina ledningar hemma, så då fick jag ju panik för att jag skulle hit, jag måste duscha. Och så, det är första gången jag inte har läsk i min kyl. Jag kunde inte dricka vattnet. Och jag fick panik. Det är ju katastrofalt. Jag kunde inte dricka. Mig och klagade över detta. Att det var ju katastrof att hon kan inte dricka vattnet. Och hon har inte ens läsk hemma. Och då sa jag att när du kommer fram här får du donera 100 spänn till Rädda Barnen. Sa du det? Oj, Mia. Oh, wow. I like you. Och panik.
man, jag är van med att ha vatten. Och sen när man inte har det, då var det så här. Vad gör jag nu? Jag har inte ens en Red Bull att dricka. Jag är jättetörstig. Inte ens en Red Bull, damer och herrar, där hemma. Inte ens en Red Bull. Men min kyl, det är alltid Red Bull och cola. Det ska finnas där. Det ska finnas. Jag hade breezer och... Säg det till ett barn i Uganda. Och mjölk hade, det kunde jag dricka. Ja, alltså, det kom lite off topic där. Jag ville fråga dig, Marad, också. Du har varit på väldigt många event på senaste tiden. Finns det något särskilt event som håller dig väldigt nära om hjärtat som du varit på under de senaste 6 månaderna ungefär? Alltså det skulle jag väl säga kanske är Dreamhack, för den är väl mest lugn och chill och ja, close to home. Men ja, men precis. Det har ju varit mycket events och så. Jag åker ju på alla de här olika eventsen för att göra saker med Save the Children och sådär. Så det har varit otroligt roligt att kunna åka världen runt och samla ihop pengar för barn som behöver det. Världen runt. De Nej, Roxanne, du behöver inte pengar för att du har brunt vatten. Du är inte ett barn som behöver räddas. Men det är väl det jag har gjort och fortsätter att göra. Så ja. All right. Saitros, ja. Vad har du haft för dig? Vad har du gjort? Jag har inte gjort någonting. jag har gjort det jag alltid har gjort. Alltså jag är dock pluggat klart nu. Så nu lever jag liksom på YouTube och Twitch. Right, okej. Så det är kul att man kan jobba med en sak som man tycker är kul. Jag ser inte det som ett jobb, jag ser det som en hobby fortfarande. Mm. Jag vill inte se det som ett jobb. Liksom det känns som att nu måste jag göra det. Typ. Det känns som det blir så, men det blir inte det. Men jag har typ gjort som jag brukar göra. Streamar 3 gånger i veckan. Jag satsar inte på streaming mer än vad ni kanske gör. Jag streamar bara 3 gånger i veckan för att jag satsar på YouTube. Mm. Mer. Men jag streamar ju för att komma närmare mina tittare. Och det är därför jag börjar streama. Men nu kan man ju liksom tjäna lite pengar på det. Liksom extra grej man får för att streama typ. Men det var ju någonting otroligt intressant i själva intervjun också när du nämnde det. Att få ett perspektiv som är mer YouTube. Mer åt YouTube än Twitch, för de flesta här är just Twitch främst och YouTube kanske sen. Mm. Så det var kul att få lite sånt perspektiv. Vi vet att du, Svebis, du kör ju också väldigt mycket YouTube-fokuserat. Men det är ändå någonting någonstans där Twitch som kanske är lite, vad ska man säga, större eller vad man ska kalla det. Right, på tal om det, yes. Svebis, när vi ändå är i farten. Vad har du haft för dig? Vad har du gjort egentligen? Ja, alltså jag, det är mycket grejer, men det som du säger, jag har ju på något sätt, jag har ju riktat mitt fokus lite mindre från Twitch och mer till YouTube. Mm. För att det började ju med att jag träffade Konrad, min pojkvän, som hade en stor YouTube-kanal och vi skulle vlogga, båda två. Och det gick inte alls bra för att det blev ju 2 likadana vloggar på 2 olika kanaler. Mm. Så därför fick vi göra en kanal tillsammans efter mycket om och men. Och den går jättebra, så att därför så har jag varit mycket fokus på den. Han är ju inte gamer däremot, och det är jag glad för. Det är min grej liksom. Därför så är ju min Twitch alltid, det är home liksom. Det är home sweet home day. Mm. Jag kommer aldrig sluta med det. Det jag däremot har gjort är ju att starta en ny kanal. Bara för att jag har så otroligt många, framförallt tjejer ska jag säga, på YouTube har man ju, där har jag kanske 50-50 tjejer och killar. Och många av de tjejerna kan ingenting om Twitch, de vet inte Twitch. Så att jag har ju skapat en svensk kanal främst för att få över dem liksom. För att det blir liksom en liten språngbräda för dem. De kan komma och kolla på mina svenska streams och sen kanske ta steget över då till Svebris till exempel, som är min main grej liksom. Coolt. Intressant. Ja, det har hjälpt väldigt mycket bättre att få in tjejer på det sättet liksom. Och det är så många unga tjejer som spelar alla möjliga spel, men de vågar inte. Twitch är vanligt liksom. Men det finns ju fortfarande någon form av stigma lite grann att tyvärr, det känns lite äckligt, men redan fortfarande 2017 finns det här stigmat att spel är för pojkar. Mm. Det är en pojkvärld, det är killar som ska gamea, det är inte alls sant. Kolla på den här soffan bara. Ja, precis, kolla på den här soffan. Men det är två grabbar som streamar och en, ja, jag vet inte vad jag är. Jo, du streamar också, Max. Egentligen. Visst gör du det? Du streamar väl lite? Ja, fast nej. 300 men i praktiken, alltså i praktiken så är det ju tjejer spelar jättemycket spel. Oh, ja. Jag tror bara att tjejer som har svårt att kalla sig själv gamers. Liksom. Eller, så här, för egentligen nu för tiden, alla spelar mobilspel, alla spelar... Ja, vad det nu kan vara liksom. Så att det är bara ett lite större steg för dem att ta sig in i gaming-communityt som är Twitch liksom. Mm. Och det är därför jag har startat den svenska streamen. Men ja, som sagt, annars streamar och YouTube.
Jag såg att du hade gjort någon game show också. Ja, just ja. Det. Ja, det har jag helt glömt av. Förlåt, men jag har så många grejer. Tack, co-host Maral. Men det var intressant, berätta mer faktiskt. Jag har inte, jag har inte sett gamers, alls. Ja, gamers, precis. Jag var ju co-host med Semler och i Gamers. Så var jag så här flying reporter. Så att det, var, det, är så här, det här har jag visst sett. Berätta mer. Berätta nej, mer. Men det var ju en typ, jag ska kalla det, reality TV show fast i streamingformat. Där de tog ut, alltså folk, killar, det blev bara killar tyvärr, men de tävlade om att få bli ett riktigt team, ett riktigt lag liksom. Och blev tränade av Inns bland annat och andra. Ja, Spawn bland annat och fick allt från personliga tränare liksom, alltså riktiga personliga tränare till synundersökningar, till allting. Och då var jag den flygande reporten, för jag ska aldrig någonsin säga, jag älskar Counter-Strike, men jag är ju verkligen ingen proffs eller liksom så här. Det försöker jag inte vara. Så att jag var flygande reporter inne i huset och alltså det är ju väldigt omvälvande för killar att bo så tight med kameror på sig 24/7 liksom. Lite Big Brother style. Det var precis, det var lite Big Brother fast mycket renare och det var inte alkohol och sånt. Det var ju snarare personliga tränare och jäkligt strikt liksom. Vilka var det som vann till slut? Det var ett blått och ett rött lag. Så de har inget, de kallas, laget kallas bara gamers liksom. Det fick samma lag till slut så kom faktiskt Limpon, eller Limpan, jag vet fortfarande inte om han vill jag säga det. Men JWs lillebror är inne i ett lag och ja, det är bra för dem. Kul, så ni alla har varit ganska upptagna ändå? Ja, absolut. Right. Har ni något mer ni vill tillägga bara så där som ni känner att fan, det här skulle jag vilja sagt? Det här skulle jag vilja... Nej. Nej, på en gång säger jag sagt oss. Nej, vad fan ska man säga liksom? Man gör sin grej bara. Ja, men det är ganska schysst mantra egentligen. Alltså bara gör sin grej. Alltså det är inte det lite vad streaming är? Jo. Gör bara din grej. Fortsätt med det. Ha kul. Och gör din grej. Även om någon säger nej, men det är fel. Eller nej, du gör inte som jag skulle gjort det. Skit i dem och gör din grej. Ja. Precis. Och det är så extremt stort nu så att det finns mycket plats för nya streamers liksom. Det har kommit se många nya streamers tycker jag. Absolut. Alltså det kändes som en våg där när det var så här, ja, börjar du nu så kommer du inte kunna bli stor. Alltså det är omöjligt. Men nu är det så här, de har ju ändrat spacet totalt, så är du ny då är det bara att köra på. 300 följare. Woo! Det kommer snart. Det är så mycket på Twitch nu, det är inte bara gaming. Men precis. Ja, precis. IRL kan du laga mat, måla, allt. Typ. Ja. Jag såg det väldigt mycket matlagning, eller just det social eating, såg jag. Ja, just det. Ja, det är inte matlagning, det är mer som... äta mat. Ja, vad handlar det om? Ni som ändå är inetablerade i streamingen. Det där kommer ju från Korea. Det kallas mukbang och det är väldigt stort. De har sin egna plattform, Africa TV. Och i Korea, alltså det här är vad jag tror alltså, så är ju att äta mat väldigt socialt liksom. Och många är kanske ensamma. Så som många tyvärr också är ensamma på Twitch. Och eftersom att äta mat är en social grej så blev det så att folk började livestreama sig själva när de satt och åt mat så att andra som kände sig ensamma kunde kolla på och inte känna sig så ensamma när de också äter mat. Så det blev någon sån här social grej och sen blev det skitstort och så blev det lite så här overdrive på det hela, att de äter så mycket som möjligt också. Ja, jag menar det. Men det går lite det får man crazy. Men jag vet inte, jag har hört att man inte får göra så här, den klassiska mukbangen på Twitch. Att liksom, alltså, är det så? Jag tror att det är någonting, att det anses som skadligt, alltså typ att man skadar sig själv. Ja, det kan ju inte vara bra. Man får ju äta, sen var ju problemet att alla satt ju åt på sina vanliga streams och så kommer alla in och bara, det här är no gaming content. Och så bara, var ska jag äta då? Så då gjorde de en kanal för det. Social eating. Finns det någon mer sån här IRL-grej som ni tycker kan vara lite så här skoj men udda att det finns? Alltså jag såg en tjej och hon är hur snygg som helst. Alltså hon är den snyggaste tjejen jag någonsin sett. Men det enda hon gör är dansa. Ja, jag såg också. Hon har perfekta tänder va? Nej men alltså, hon har så här värsta tandläkarleendet. Jag vet inte. Hon är korean. Hon har så mycket energi, hon bara studsar runt. Nej, alltså hon är väl mer så här kanske lite sexy dancing. Jag vet inte. Jag såg också henne. Är det, jag satt en hel kväll. Vad heter hon? Ah, vad är Miko Queen eller någonting? Ja, så här, ah, det är hon. Ah, det är hon. Ah.
Och det är inte så många som känner till henne, tror jag inte. Men gick verkligen in för det. Ja, alltså hon är duktig också. Hon är som en riktig så här K-pop-star. Ja. Hon ser ut som en också, så det är lite så här. Så vad jag hör är alltså att det är confirmed att Elias och Saitros kommer göra en co-op-stream när ni kör sexy dancing. Det är vad jag hör. Ni hörde det här först på ESC Studio. Ni hörde det här först. Det är omöjligt. Kameran hittar inte mig, det är för jag är så lång. Jag står där och dansar liksom och inte får någon poäng. Det är skittråkigt. Kör vi efter pausen eller? Efter pausen. Absolut. Jag vet inte om vi kan få ett shot på det, men vi har ju faktiskt en fest där ute som tittarna kanske är intresserade av att se. Vi ska ju faktiskt inte bara sitta här och prata i en soffa hela kvällen. Utan vi ska ju faktiskt ha lite trevligt med varandra också. Oj, ja. Lite dött där. Oj, på festen. Oj, det var lite smått. Okej, men det är lugnt. Festen är här inne. Festen är här inne. Vi kommer snart. De har satt sig ner. Det är också två alla streamers där. Alla gått ut och rökt. Och sen ser du också att Life of the Party sitter ju här. Yeah. Ja, är det inte så? Det är här festerna nu. Liksom. Festen börjar när vi kommer ut. Ja. Är det så? Oh. Ja, och några sista ord från någon. Roxy, vill du promota Knorr lite mer? Nej, det är... Knorr, vad är det här med Knorr? Jag vill du berätta lite också? Ja, berätta ändå. Jag är klar med Knorr. Men det var ju jag gjorde den här reklamen i samband alltså med det här Slow Paddle program. Vad hette den nu igen? Battle of the Streamers. Jag tänkte precis säga vad för program har han inte haft en gång? Ja, men det var det senaste då det var i samarbete med Knorr. Så då fick jag mat liksom. Ja, Knorr är mat, men Battle of the Streamers men har inte mat. Men det är eller vatten så är det mat. Ja, men det är precis. Det är som en kopp som bara fyller upp med varmt vatten. Jag fick så många konstiga bilder i den. Och nu lämnar inte det där mig, utan den poppar ju upp på YouTube och grejer när man klickar in på... Jag har varit väldigt noga med att nämna det åtminstone var tionde minut för också då. Jag får höra det i streamen också. Det kommer inte ta en 5 minuter paus. Jag tänker inte på det. Fast det är en bra reklam. Knorr. Mm. Jag fattar inte, men jag försöker glömma det. Jag förtränger det där nu. Men det är gott. Ja, det är fett. Inom bara någon minut eller så ska vi sända första avsnittet av Streamers. Ni har inte sett någonting. Nej. Vi kommer nog inte ihåg någonting. Elias är nervös. Eller jag kommer inte ihåg. Nej, jag kommer inte ihåg vad jag har sagt. Jag inte heller ihåg någonting. Jag har sagt något dumt så står jag inte för det. Jag kommer ihåg att jag var fett nervös och inte alls så här relaxed som jag brukar vara. Nej, som här. Och Max lovade att sätta på ett beautyfilter på mig, men han har inte gjort det har jag sett. Så. Nu är det ju spoilers här. Det kan finnas någonting, Maran. Okay. Kan finnas, okay. Kanske. Oh, Snapchat-filter. Snapchat, hundasikte. Förstår du för mikrofonen? Snapchat-filter vill vi ha. Inga förväntningar eller någonting. Bara nervositet. Alltså jag tycker det ska bli roligt att se. Det är onödigt att vara nervös. Jag är med såhär. Tycker det är kul. Jag vet, det ska bli spännande att se vad jag sa. Jag hoppas det är bloopers, men det är som är roligt. Alltså jag tycker det är jätteintressant att se vad ni alla andra har sagt. Liksom, och jag hoppas att det är helt olika. Ja. Det var det som var väldigt intressant med att sitta och klippa det här. Se så många olika, men ändå samma åsikter. Alltså, ibland kom ni till samma åsikt, men ni sa helt olika saker. Vilket är helt fascinerande. Och ibland så sa ni helt emot varandra, men det var fortfarande så... Alltså, det makade sens, så att säga. Intressant. Tog du med klippet på min katt? Väldigt viktigt. Mycket möjligt. Ja, då mycket är det något möjligt. Kvalitativt i min intervju då. Yeah. Ja, då gör vi som så att, vad säger ni? Vi kör första avsnittet. Yeah. Mm. Ja. Let's do it. Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Dagens avsnitt handlar helt om bakgrund. Idag ska vi lära oss känna våra streamers. Jag heter Emma, mitt nickname är Svevlis på internet och jag jobbar som streamer och youtuber. Ja, Elias Lund heter jag.
Bor och uppvuxen i Gävle. Jag heter Mia Westin och jag är 25 år, snart. Jag heter Roxanne, jag är 27 år gammal, uppväxt i Stockholm. Jag heter Linus Andersson, mest känd som Saitos då, på internet eller Twitch, YouTube, överallt. Jag heter Maral och jag bor i Gävle och jag är 26 år gammal. Så vad heter du då? Isabel. Okidoki. Kort och gott. Eller ska man ta efternamn? Eller ska man säga? Du får säga hur mycket du vill. Jag tänkte lite så här, namn, ålder, stad, fritidssysslor, någon rolig fakta om du har det. Jag är ju så jävla tråkig. Rolig fakta, herregud. Jag gillar dataspel. Surprise! Mina intressen när jag inte streamar förutom spel är konst. Jag tecknar väldigt mycket. Jag gillar hundar och älskar att resa. Jag kan göra en sån här ljusröst, men det vet alla om att jag kan göra. Jag kan göra en sån här jätteljusröst. Hur låter den rösten då? Det låter såhär. Jo! Hallå! Typ. Sådär kan jag göra. Det är typ lite unikt kanske, jag vet inte om det är det. Jag är helfinsk. Det är många som inte vet att bägge mina föräldrar är födda i Finland. Jag kan finska, jag förstår finska, men när jag ska prata finska så slår det knut i hjärnan typ. Så orden kommer inte fram, men jag kan säga viktiga saker som att jag har en cykelhjälm på mig och vem är det som kastar blåbär. De meningarna ligger så här snabbt i hands, men allt annat fryser fast. Hur låter det? Koka hit eller mustikoita. Mulla on yks kypärä päässä. Ja. Gillar att träna mycket och framförallt att spela spel. Streamat i sen mars 2013, så det är 4 år nu. 4 år sen ja, första mars är det. Ja. Vad var det mer? Vart ska han kolla när han pratar? På mig. Ja, på han. Mm. Sluta kolla på mig då. Sluta kolla på mig! Jag ska låsa att inte är där. Hon har det bra här. Även om vi är taskiga. She likes it rough. Så jag bara läsa upp vad en stream är typ och sen bara fortsätta? Jajamän, bara läsa dem som om det vore frågor och hur du skulle ställa dem. Mm. Vad är en streamer? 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 Ja, men jag bara funderar på vad fan är en streamer? Alltså... Vad ska man säga? Det är någon som livesänder något man gör. Kan väl vara vad som helst. Man kan ju massa olika saker. Man behöver inte bara spela, man kan ju måla, man kan göra massa olika saker, kreativa saker. Någon som broadcastar, någon som sänder sig själv live på internet via en hemsida. Det är det som är en streamer för mig i alla fall. Min uppfattning. Vad är det som får folk att bli lockade till denna sorts underhållning? För att det är direkt feedback. Det är liksom äkta, det är inte klippt, det är liksom man får det man ser. Och jag tror att det är väldigt svårt att liksom luras, eller liksom, man är sig själv, eller jag är mig själv i alla fall, och de får det de ser. Det som först kommer till tanke är folk som, det är många som, jag får många kommentarer när jag streamar själv, att de kanske är ensamma, de kanske inte har många vänner och så, och när de kommer till en stream, då känner de att de blir del av någonting, vilket de blir såklart, de kommer in i communityn, de skaffar vänner, så jag tror många är lockade på grund av det. Men sen är det ju entertainment. Det är en entertainment business liksom, så folk tycker det är kul att kika över roliga saker som händer. Det är jättemycket roliga saker som händer när man streamar. Så jag tror det är det folk är lockade till mycket. Men det är personligt också att kolla på en stream. Om du kollar på livesändning på fotboll, det är inte liksom mer personligt. Man kollar på flera olika personer samtidigt. När man kör själv, då blir det mer personligt att liksom köra ett spel. Man har bra kontakt också med sina följare. När man väl streamar, tycker jag. Så det är mer lockande så. Sen är väl spelet man spelar också är väl betydligt mycket. Superspelare CS får många, kanske mer views, så spelar man kanske, vad vet jag, som inte är populärt, Rocket League typ. Då blir det mindre populärt. Så det är typ spelen också, underhållningen på det. Och hur man är
som person. Varför började jag streama? Varför började jag streama? Min bror, som jag delade lägenhet med då, han kollade mycket streams och sa ibland att Mia kommer kolla här, här är en tjej som streamar från USA, och så visade han. Och så satt hon där och spelade typ Magic the Gathering eller någonting, hon var supernörd, men hon var också modell med silikonbröst och liksom absolut inte den person man tänker sig ska spela Magic the Gathering. Och då blev jag lite inspirerad. För jag kände att jag som vuxit upp med två bröder och har spelat spel hela mitt liv, allt ifrån liksom Super Nintendo till alla konsoler som fanns, och sen min första dator där jag spelade Age of Empires och Red Alert. Så jag har spelat det mesta liksom. Och då kände jag att kan den där tjejen sitta och spela spel inför tittare och bli skitpopulär, så kan jag också göra det. Och speciellt med min... jag är otroligt social, jag har så jäkla lätt för att prata med vem som helst och jag kan prata ihjäl folk. Jag har alltid någonting att säga, brukar jag säga. Så då kände jag liksom att det här med streaming, det passar mig som handen i handsken. Min pojkvän som jag hade då, eller min ex-pojkvän, han satt och kollade på streams hela tiden. Och han var på mig hela tiden om att jag skulle streama. Och jag fattade inte riktigt vad det var så, men... Sen var jag ju tvingad insatt in till Twitch, bara för att det var det han kollade på när han gick och la sig, och då var det att jag kollade också. Och sen fick jag bara någon sån en dag, när jag pratade med en polare på jobbet då, på webbhallen, som sa att hon streamade, och hon bara, jag drog in 7000 en gång i månaden, och jag bara, damn, jag vill också. Jag sitter ju ändå och spelar varje dag. Så att jag bara, men köpte en kamera för 190 kronor, 290 spänn eller någonting. Och sen gick jag och satte mig och testade. Sen är det väl precis som alla andra, man blir fast. Jag tror det är ganska få som testar streama och slutar samma dag. Man blir lite kär i communityn liksom. Hur gick min första stream? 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 Ska jag titta? Alltså jag har tittat ner upp. Ja, det är ingen fara. Nej, jag vet. Jag vet vad som var första gången. Nu kan jag få det. Det var inom poker. Jag spelade poker online. Och jag var del av ett community som hette Friendly Poker. Där man typ lärde sig basiska spelregler i poker. Och hur man kunde tjäna pengar på poker genom att vara... rationell och inte, ja. Min första stream gick egentligen bara ut på att jag försökte fatta hur alla inställningar skulle vara, hur man fick in allting i OBS. Jag gick i princip live innan jag ens hade fixat någonting, utan det var liksom bara helt svart. Sen kom det in folk som började hjälpa mig under tiden. Och hjälpte mig få ordning på allting så att min första stream var liksom ingen... Ibland kan jag gå in på kanaler så är det så här, min första stream. Och så sitter de verkligen, de har overlay och de har fixat Twitch alert och de har fixat allt. Och tänkt på allt, men så var inte direkt min. min var nog dålig ganska länge tror jag. Min första stream var väldigt nervös. Jag kommer ihåg att jag hade 11 tittare kanske från hela världen och jag var jättestel framför kameran. Och visste inte vad jag skulle säga och var osäker på att prata engelska som jag brukar göra när jag streamar. Men väldigt kul samtidigt, väldigt spännande, det var något nytt. Och jag älskar att undersöka nya grejer, så kul. Ja. Oj! Ja, min första stream det var bara med kompisar, det är alltid så det börjar. Man bjuder in kompisar och så säger man liksom, kom här och kolla, jag sitter och sänder live liksom. Sitter man och pratar och så är det bara kompisarna som kollar. Och det var det jag gjorde. Jag satt och spelade med kompisar och hade dem i chatten liksom. Det var min första stream. Så det var så det började. Man börjar någonstans liksom. Jag tror de flesta börjar faktiskt så. När jag pratar med andra också. Så det kändes naturligt nu på sätt? Nej, absolut inte. Nej, mer åt nej. Det var inte så naturligt. Det var liksom konstigt. Man bara, vad fan gör jag? Typ, vem pratar jag med? Man bara, okej. Okay. När man börjar så blir man alltid nervös av att någon kommer in och så tänker man, vad tycker de att jag gör ett bra jobb liksom? Eller whatever. Men sen när man har gjort det ett tag så är man bara sig själv. Och när man är sig själv, då går det bättre och bättre. Så var det för mig i alla fall. I början så kändes det stelt, för att då kändes det inte som att man pratade med människor som det gör nu. Utan det kändes som att man sitter här och pratar med sig själv. Man känner sig lite galen och pratar med en kamera. Men nu för tiden så känns det som att man verkligen pratar med
mina tittare, liksom, de som sitter framför dig, som att stå på en scen ungefär. Så nu, det är mycket naturligare nu än vad det var i början. Vilket var mitt main game när jag började? Vilket var mitt main game när jag började streama? Oj, det var väl World of Warcraft tror jag, antar jag. Jag körde WoW, jag körde Diablo 3 och sen så körde jag, vad heter det, League of Legends körde jag. Mitt main game har alltid varit Counter-Strike, men precis när jag hade startat streamen så var det Arma 2, DayZ mod och Arma 3 som jag spelade väldigt mycket. Men i början så var det väl ingen större skillnad på när jag streamade CS och när jag streamade Arma. Det var rätt få som tittade till en början. Ja, när jag började så var det Minecraft. För att det var bland annat skaparen av Minecraft som introducerade mig till streaming från första början. Så att därför så började jag spela hans spel. Och sen dess har det bara rullat på och nu spelar jag många olika spel. Ja, så du känner Notch? Ja, precis. Det var han som visade mig Twitch från första början. Jag visste inte vad Twitch var. Jag visste inte att liksom det fenomenet fanns. Liksom, att man kollar på andra människor som spelar spel. Och det var en dag när jag pratade med honom som han visade mig liksom att han tittade på en streamer och då började jag också kolla på massa olika streamers innan jag själv började, tog steget liksom. Blev min kanal stor över natten? Blev min kanal stor över natten? Blev min kanal stor över natten? Eller så kanske fullt ut? Nej, sakta. Det är en, vad säger man måste grinda ut det. Det tar ett tag. Om du inte är någon liksom CS-proffs eller League of Legends-proffs, liksom, då kan det bli hur snabbt som helst. Om man liksom kollar på Bjerriksen som spelade TSM. Han TSM tog in han och hans kanal blev, jag tror han hade 40 000 viewers nästan en av sina första streams. Och då, men då är det liksom, där är det en väldigt stor e-sport och så. Men om man inte har någonting sånt, då måste man grinda ut det, tror jag. Jag skulle nog säga sakta men säkert. Man har ju så här perioder där det går bra nu, sen går det lite sämre, det går bra nu. Men det går inte att bli känd på, alltså känd och känd, det går inte att få många följare på en vecka liksom. Om du inte får en fet shout av någon stor streamer. Men annars så måste du liksom kämpa och ta i. Det går inte liksom sådär. Du måste ta tid. Ja, så jag har räknat lite på det och kollat statistiken och jag nådde ju 10 000 följare på 4 eller 5 månader, vilket är relativt snabbt ändå. Och sen hade jag ju min subscribe-knapp inom loppet av 4 månader från att jag började streama. Så att min stream tog verkligen fart när den tog fart. Det dröjde inte länge innan det låg 120-150 tittare standard, om inte 200. Vad motiverade mig med att fortsätta? Vad var det som motiverade mig att fortsätta? Vad var det som motiverade mig till att fortsätta? Gaming är någonting som jag alltid hållit på med hela mitt liv, så att varför inte göra det i livestream? Jag spelar ju mycket offstream också. Lite mindre nu än vad jag gjorde då, men det är liksom, varför inte? Ja, alltså jag hade ju roligt med det jag gjorde. Jag tyckte det var skitkul. Jag tycker fortfarande det är skitkul. Jag tror inte det här är någonting man kan göra ens om man inte tycker det är hur roligt som helst. Liksom. Jag tror man blir utbränd väldigt fort i den här typen av miljö. För det är ofta så här att många tror att man kan börja streama och så är allting good. Men alltid behöver jag trycka på en knapp, vara live, vara där. That's it. Men det är så mycket mer än så. Du måste ha en viss... Ja, vad kan man kalla det? En viss energi. Annars, varför ska folk titta på dig om du inte är tilltalande? Eller vad ska man säga? Jag tänkte inte så mycket på det faktiskt. Det jag gjorde var att jag hade besparingar. Jag skaffade min första lägenhet och jag levde på besparingar. För jag var så ledsen, jag jobbade på posten. Så slutade jag med det. Och så levde jag på besparingar och tänkte, nej, jag ska streama. Så jag ville ha en stream som huvudinkomst, men jag ville inte göra det för pengar. Jag ville bara kunna göra det så jag kunde leva liksom. Så det var det jag gjorde. Och sen när jag väl kunde använda det som en huvudinkomst, då är det bara... Alltså man träffar folk i chatten varje dag och jag strävar alltid efter att bli bättre på det jag gör när det kommer till speedrunning och så. Så det är alltid ett mål för mig. Så det är också en... Det blir att man pushas på att fortsätta också. För jag speedrunnar inte om jag inte streamar.
Så det är också en, det är en motivation. Jag vet inte riktigt vad som höll igång mig. Det var väl att man fick följare. Folk tyckte om det man gjorde liksom. Och så var det mer och mer hela tiden, så det var ju kul att hålla på samma gång. Och sen till slut så kunde man tjäna lite pengar på det, och det var extra grej, och då var det ännu roligare att hålla på med det. Så det var ju pengarna, är bara, det är liksom extra grej, det är bara kul att man kan hålla på med det full tid liksom. Man är ju bara lyckligt lottad, om man brukar säga. Så det var bara, det var kul att hålla på liksom. Vad tror jag är anledningen till att jag har en så pass stor följning som jag har idag? Vad tror jag är anledningen till att jag har en så stor följarskara som jag har idag? Vad tror jag är anledningen till att jag har en så pass stor följning som jag har idag? Jag tror att anledningen till att jag har en så stor följarbas är att jag är väldigt social. Jag är väldigt välkomnande till alla som kommer in i streamen. Och väldigt mycket liksom, hårt arbete. Jag streamade nästan 12 timmar om dagen mitt första 1,5 år. Så att, väldigt mycket jobb, men också öppenhet och vara underhållande, tror jag. Alltså, jag brukar säga att jag lever lite på gamla meriter, för just nu är inte min kanal alls lika hypad som den var då. Men anledningen till att den blev så stor och har så stort följarantal som den har idag med sina 50 000 följare var mycket för att jag var ensam på den bollen. Det fanns ingen tjejstreamer som streamade varje dag som jag gjorde och flera timmar om dagen. Och sen samtidigt med min lite galna personlighet. Jag tar plats, jag hörs mycket, jag är väldigt provokativ, jag vågar säga vad jag tycker. Jag är en sån person som folk antingen kan bli frälsta vid och herregud vilken skön tjej, eller så hatar de mig och känner liksom att den här tjejen är bara för mycket. Jag kan själv känna när jag kollar så här highlights från när jag slog igenom som streamer att jag är för mycket. Alltså jag skäms nästan när jag kollar på hur jag var när jag slog igenom. Det är verkligen, åh herrejävlar vilken idiot och bimbo tjej jag var. Men på något sätt så var ju det som drog tittare. Folk kom in och blev arga eller glada eller underhållna. Ja, anledningen till att folk följer mig. Det är en jättebra fråga. Jag har faktiskt ingen aning, jag har inget svar på det. Jag är tjej. Nej, men jag vet faktiskt inte. Det är väl kul? Jag vet inte. Jag tror jag är ganska genuin så. Det måste väl vara det? Ja, jag är jag. Jag vet inte. Det är väl... Alltså jag blir väldigt... När jag spelar ett spel så har jag... Alltså jag... Det tycker jag... Det är dock dålig egenskap som streamer att jag kan bli så fruktansvärt fokuserad på mitt gameplay och glömma bort chatten lite grann ibland. Men det är för att jag kan liksom inte vara sämst. Det är det värsta jag vet, att förlora. Anledningen är nog att jag sticker ut ganska mycket, för att jag är ju liksom rödhårig och jag brukar driva mig själv ganska mycket, för jag var väldigt överviktig förut och då drev jag liksom att jag var överviktig och bla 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 typ. Och sen brukar jag, som alla säger, med sig själv helt enkelt. Det är en svår fråga. Vad är det som jag gör annorlunda gentemot... Säger man gentemot? Nu sa jag gentemot. Det kan man säga. Nej, det är lätt konstigt kanske. Vad är det som jag gör annorlunda jämfört med andra streamers? Vad är det jag gör annorlunda jämfört med andra streamers? Vad är det som skiljer mig från andra streamers? Jag skulle säga att det är min personlighet. För att alla människor har en unik personlighet. Och jag bland annat blandar ju väldigt mycket in konst i det jag gör. Så att jag... spela spel, men på kvällen så brukar jag också byta över och teckna. Och det är väldigt mycket liksom cartoons och min chatt är väldigt involverad i vad det är jag gör. De får hjälp av mig, så att där har jag nog en liten unik edge, tror jag. Och sen, jag vet inte, jag är bara mig själv. Det är det. Framförallt så tror jag att jag försöker sprida väldigt mycket positivitet. Jag vet inte om det är så med andra eller inte, men det jag upplevt i den här industrin är att många pratar skit om varandra eller har en väldigt negativ syn och
Jag är inte en person som lägger ner tid på sånt där, och jag tror att de som tittar på mig, även om de är... jag tror att folk som tittar på min stream, när jag pratar med dem, då är de väldigt mogna. De är som jag, de är en reflektion av mig. Så jag tror att folk som söker sig till min stream, det är liksom folk som tänker likadant som jag. Och om det fanns jättemånga andra som mig, då hade ju de tittat på dem istället. Så jag tror det är det som gör att jag är annorlunda från kanske någon annan streamer. Sen är ju varje person är unik. Så ja, yeah. Så jag tror att ja, det är väl att jag är Maral som gör att de tittar på mig. Jag tror det är. Det är ju många som håller på med speedrunning och så, men det är ganska sällsynt att se många som lägger som fokus på chatten när de speedrunnar på en hög nivå. Nu vill jag ge mig själv credit här, men jag speedrunnar på en ganska hög nivå när jag väl sätter in mitt huvud i det. Och samtidigt som jag försöker fokusera mycket på chatten. Och det är ganska, det är inte, jag kollar på många speedrunner, så det är inte många som gör så. Så i det tror jag står ut lite faktiskt. Och att jag är väldigt consistent med mina streams. Jag har ett schema som jag försöker följa. och jag är där samma tid varje dag. Och då läser folk det och så anpassar de sig till det. Jag börjar 4 varje dag och då kommer folk hem från jobbet. De äter middag och sitter och kollar liksom. Så att jag tror det är de grejerna. Sen lär man ju ha lite tur också. Det tror jag absolut. Nej men, välkommen tillbaka hörni, till eftersnackstreamers skulle jag vilja kalla det. Första avsnittet har ni nu sett. Vad tyckte ni? Glöm inte att skriva på Twitter med typ hashtag streamers, tycker jag låter bra. Ja. Någonting sånt, eller skriv i chatten helt enkelt. Vad tyckte ni om första avsnittet? Nu kommer dock det viktiga, vad tyckte ni om det första avsnittet, ni kära streamers som nu har bytt plats och jag är helt oorganiserad med? Min idé. Vem vill börja? Ja, nej, jag tyckte det var roligt. Det var inte så, jag var rädd att det skulle kännas lite stelt. Men det gjorde det inte. Det var roligt att det var lite så här bloopers med och musik i bakgrunden. Så det var jättekul att se faktiskt. Ja, vad tyckte ni andra? Alltså det var väldigt kul att höra allas olika svar. Eller hur alla ser på streaming. Men jag tror ändå det var liksom enhetligt, tror jag. Som alla gör samma sak. Men det är inte så här individuellt kul att höra vad andra säger. Ja. Vad ofta man fick höra frågan i början, Max. Det måste ju vara tydligt, Mara. Det måste vara tydligt. Jag vill bara säga en sak. Jag var faktiskt inte beredd på att vara med på dokumentären. Utan när Max kom hem till oss så sa han, men du streamar ju också. Vill inte du vara med? Så jag bara, okej. Okay. Fick inte förbereda mig eller någonting. Ser ut som, jag vet inte vad. Jaha, är det jag som ska säga? Jag var först lite chockad. Alltså, det var ju rätt brutala klipp du hade lagt in där, Max. Wow! Det skulle ha varit en 18-plus-varning eller något på det här avsnittet. Men ja, men det är faktiskt... På ett sätt var det bra att du tog med det. För att jag pratar ju väldigt, vad ska man säga, med djup självinsikt. För många tror ju att jag är den där dumma bimbon med tuttarna i vädret. Liksom, jag är ju inte riktigt den personen, utan jag kan ju liksom se på det som en roll. Liksom, att det har varit ett jag förr som jag tyckte var kul att vara i streamvärlden. Liksom.
Så på ett sätt var det bra, men också något jag inte var beredd på. Då har du helt förstått syftet med klippen. För det var ju det, att du diskuterade att det här var jag tidigare, det här symboliserar inte vem jag är idag. Nej. Och det är ganska viktigt att titta tillbaka hur skämmigt det ens kan vara för en själv. Att titta tillbaka på, okej, det var sån jag var. Men jag är inte det längre, jag har utvecklats till någonting annat. Och det är det jag tycker var intressant just med din intervju överlag. Mm. Som är en röd tråd över alla avsnitt till din utveckling, så att säga. Från någonting till någonting helt annat. Och du utvecklar din egen person till det du vill. Exakt. Tycker jag är sjukt intressant. Så spännande att se resten av avsnitten. Ja, yes. Giveaway-pris till de som gissar rätt kupstorlek där då. Jag ska bara... Snackpot. Knorr fixar det, Knorr fixar det. Jag kan skicka en snackpot. Så, Roxy. Nej, det var kul att se. Jag har väl, alltså, jag är väl fortfarande samma person. Jag hittar hårborsten i alla fall. Det såg inte ut som att jag hade kammat mig den morgonen när ni var där. Nej, men det var kul. Jag var väl mer så här nervös i början, för jag visste inte hur det skulle bli. Men det var bra. Jag kommer kolla på avsnittet sen när jag kommer hem för att verkligen höra. Man hörde lite dåligt där ute. Ja, det var lite livat ute nu med festen som håller på. Det är mycket folk. Så att... Vi såg ett klipp tidigare på festen med alla som var ute och härjade. Och då var det ganska tomt. Så nu är plötsligt när vi kom ut, då var det helt fullt. Mm. De alla satt och tittade på tv. Precis. I hörnan där borta. Så att, ja. Ja, du har inga åsikter. Alltså, ni kan inte visa gamla klipp. Det är ju skitskyldigt. Det går inte alltså. Jag tycker inte om det. Jag gillar att sitta. Men det är kul att kolla tillbaka hur det var förr. Alltså. Säger en YouTuber också. Ja. Ja, just det. Typ gamla YouTube-klipp från... 2012. Men vet ni vad, damer och herrar, vi ska köra vidare med resten av avsnitten på rad här på Twitch. Innan det så ska jag också meddela att på YouTube klockan 23.00 så kommer alla avsnitt finnas på vår YouTube-kanal, youtube.com/esenstudio. Och sen en annan sista sak till er. Vad har vi här om inte jultomten själv? Våran CEO för ESL Studio, Joakim, som kommer med presenter till våra streamers. Hej allihopa, jag vill bara säga tack så mycket för att ni har varit med. Och äntligen så är vi här. Och jag har en liten grej här till var och en. Ja, tack. Spännande. Hej, det är så speciellt. Det är så excited på den här. Ja. Tack. Ja, är det så här ordning? Namn och grejer. Thank you. Det här kan jag ha med anonym på krogen. Har du nog? Slå dig ner, vet jag. Sätt dig här. Ja. Kalas, bra. Mysigt. Ja, vad härligt och mysigt ni har här allihopa. Fick inte jag någon tröja, Joakim? Om du fick en tröja? Fick jag ingen goodiebag? Du har fått massor. Men jag hoppas hem. Jaha, okej. Okay. Kärlekspiller. Så, ja. Bakispiller. Vad härligt, nu har vi kollat på första avsnittet. Första avsnittet är nu avklarat. Till imorgon. Vad kul, hur kändes det då? Var det... Blir det en säsong 2 eller vad händer? Vart är mikrofon nummer 2, hörni? Här är jag. Vad var frågan? Blir det en säsong 2? Ah... Alltså, inte med mig kanske, men det är många andra nya streamers kanske vill vara med. Ja, det tycker jag att vi ska göra. Du tycker men det är så många streamers ute. Alltså. Ja. Var det något som saknades då, som ni ville ha? Jag har inte sett allting än. Vi har ju sett första avsnittet. Ja. Men det kommer ju... Det kommer mer. Det kommer mer. Fem till avsnitt kommer på raken direkt efter vi klarar här. Fem avsnitt, bang, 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 bang på raken. Har du lagt in mer gammalt material? Behöver jag vara orolig? Vi måste avsluta fort, avbryt. Det får du väl se. Okej. Okay. Och om ni inte kan se det live nu så kommer jag som sagt, kommer det finnas på YouTube-kanalen. youtube.com/esenstudio. Klockan 23.00 kommer alla avsnitt finnas där. Pang, boom. Pang på rödbetan, det är bara att kolla. Och de är en katt också. Nej, de är katt. De är redigerade. Absolut. Uncut skulle vara förjävligt. Två timmar långa. Uncut skulle vara förjävligt. Saitros 2017. Ja. Ja, men vad kul. Tack så mycket för att ni har varit med. Tack själva. Tack själv. Vi vill även tacka Ownit. Vill vi tacka. Definitivt. Vi är jättenöjda med att de var med och stöttade detta projekt.
på det sättet de gjorde och gjorde det här möjligt. Delvis att få den här intervjun om streaming och våra kära streamers. Och personligt från mig för att få lära känna er. Tack och ordentligt. Tack så mycket, Max. Ja, vinkar du. Adjö. Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och dagens avsnitt handlar helt och hållet om ekonomi. Är streaming mitt heltidsjobb? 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 Det är mitt heltidsjobb, det har varit det sen jag började. Sen jag inte ens hade en inkomst från streaming så var det mitt heltidsjobb. För jag sa upp mitt jobb och sen började jag streama. Det var en väldigt det var en risk att ta, men jag visste att det skulle funka. Jag bara visste det. Ja, nu är det det. Mm. Streaming och YouTube är mitt heltidsjobb. Men det är definitivt den största delen av det jag gör på en dag. Nej, inte just streaming. Det är bara det är en kombination med YouTube. Det är liksom det är fulltid på båda två. Just nu pluggar jag så jag får ju CSN. Bidrag därifrån också, men jag tror jag kan leva på det efter när jag pluggar klart skolan. Streaming är mitt heltidsjobb, ja. Nej, men streaming är inte mitt heltidsjobb. Jag började streama under en period när jag läste på högskolan. Och den vårterminen skulle egentligen ägnas åt ett examensarbete. Men jag fastnade för streaming istället. Så att det blev väldigt mycket streaming och väldigt lite examensarbete. Så att det var ett perfekt läge att börja streama för att man fick CSN och satt hemma hela dagarna. Så att ja, jag hade liksom all tid i världen. Streaming är inte mitt heltidsjobb, utan mitt heltidsjobb är att jag är konsult för Save the Children i USA som deras charity gaming consultant. Så ja, yeah, det låter maffigt. Eller det låter så här konstigt. Jag tror att jag är den enda som har det jobbet. Så de vet inte riktigt vad de ska ge mig för titel. Men det är ett väldigt häftigt jobb. Så när jag började streama så kände jag att men hallå, jag har tak över huvudet. Jag har mat på bordet. Jag behöver inte den här typen av donation eller support som många ger när de supportar sin streamer. Och vilket gör att de kan bli en fulltidsstreamer. I och med att jag inte samlade ihop pengar till mig själv så var det många på min stream som frågade så här, åh, vi vill kunna donera till dig, vi vill kunna supporta dig, hur kan vi göra det? Och då satte jag in en charity link till Save the Children på min kanal. Och då gick alla pengar som folk ville ge till mig gick direkt till välgörenheten istället. Och det kände jag var ett bra sätt att ge tillbaka. Och i och med detta så kom jag tidigare i kontakt med, när jag spelade poker och sånt back in the day, så kom jag i kontakt med en grupp i Belgien som är ganska populära, eller var ganska populära i alla fall, som heter Athene Wins. De är ju hardcore activists om man säger så, utan de samlar ihop pengar till välgörenhet och de behåller inte en krona för sig själva. De tjänar in sina pengar genom YouTube. Och då är de jättestrikta att är man en del av den här gruppen, då går alla YouTube-pengarna går till hyra och mat. Och då ska det vara vegetariskt och ingen köttindustri. Och jag tyckte det var jätteintressant och jag älskade spelen de spelade, så jag åkte dit och vi hade väldigt likadan vision. Och så frågade Bashir Athene då, han frågade mig, Maral, do you want to save the world? Och jag bara, of course I want to save the world. Och efter det så skapade vi jättemånga olika projekt. Och en av de största är när vi samlade ihop $1 million till Save the Children då. Genom en stor kampanj som vi kallade för Sharecraft. Detta var 2012. Och
vi livestreamade oss själva som lite så här Big Brother-aktigt. Vi la upp kameror i vårt LAN-rum som filmade 24/7 och så livestreamade vi 24/7 och sen så satt vi där och spelade tv-spel och pratade med tittarna i 80 dagar tills vi hade fått ihop $1 million till välgörenheten. Så efter ett tag, efter 5 år av streamande och så för välgörenhet, så tror jag att de på Save the Children märkte hur mycket pengar vi samlade ihop och de bara, vi förstår inte den här världen. Vi behöver någon som ger oss en inblick och guidning och vägledande och hjälper oss. Och det är där jag kommer in. Jag är den enda från gruppen som faktiskt jobbar med Save the Children. Hur funkar det egentligen? Får man betalt genom att spela datorspel? Jag får betalt mestadels genom sponsorer, skulle jag säga. Att man promotar en produkt som ett företag vill att man ska promota. Självklart någonting som man själv kan stå bakom är viktigt. Eller donationer från tittare. Eller att folk subscribar till min kanal. Och om man subscribar eller supportar mig så betalar de en månadskostnad varje månad och så delar jag den med Twitch. Det som händer är att man får ansöka om ett partnerskap med hemsidan med Twitch, som jag streamar på. Twitch är världens största streaminghemsida. Så man ansöker om ett partnerskap och då, om de accepterar det, om de ser att du har potential eller om du har tittarsiffrorna, följarsiffror, så ger de dig partnerskap. Det innebär att du kan spela reklam och du får en prenumerationsknapp som då folk kan prenumerera. Så då får de betala $5 i månaden och beroende på ditt kontrakt så får du en summa av det. Och på senare tid så har de också lagt till sharing, vilket är deras egna sätt av donationer. Så då kan folk kan ge dig bits, som det heter. Så om folk ger dig 100 bits, då är det $1. Och då får du också de pengarna med dina reklampengar och prenumerationspengar varje månad. Så då blir det som en månadslön. Har jag någonsin blivit kontaktad av något företag inom min stream? Eller genom min stream story? Ja, vänta. Angår min stream story till och med. Har jag någonsin blivit kontaktad av ett företag? Vad fan? Vad händer? Så här får jag också när jag spelar in hemma ibland. Man blir bara... Har jag någon gång blivit kontaktad av ett företag angående min stream? Alltså, jag hade lite sponsorer till och från. Det började dyka upp företag ganska tidigt i min streamkarriär som ville sponsra. Och på den tiden så var det ju så att man tyckte det var så häftigt att ett företag vill sponsra dig. Så du fattade inte hur mycket det egentligen var värt, själva sponsringen. Hur mycket pengar du egentligen hade kunnat kräva för i utbyte för den reklam du gav företaget. Så att på den tiden, jag tror min första grej som jag fick som sponsrad till mig var en datormus och en musmatta eller någonting. Det var liksom väldigt basic och jag var så jäkla stolt över det. Och det företaget fick i sin tur ha sin logotyp på min stream och på min profil med information under streamen. Och även liksom på alla sociala medier, och jag fick dela information om företaget och så. För en datormus och en musmatta. I 1,5 års tid. Nu i efterhand så inser man verkligen att marknadsföring för rätt målgrupp, för det var ju ett datarelaterat, gamingrelaterat företag. Så jag marknadsförde det här företaget för inga pengar alls, för i deras syn, alltså ur deras synpunkt, till exakt rätt målgrupp och extremt många ur den målgruppen. Så det är sådana saker man kan vara lite bitter över idag, men också en sak jag försöker utbilda nya streamers om, att våga kräva pengar. Beroende på, okej, om det är din kusin eller din kompis som har startat ett företag och du vill hjälpa dem, absolut, gör det gratis. Men när det kommer ett företag som är etablerat, som har en bra omsättning och kommer att erbjuda dig en musmatta för lite reklam i din stream eller för att du ska ha loggan i din stream, nej, säg nej. Och det är ett stort problem inom streaming att folk inte är beredda att ta betalt för marknadsföringen. De inser inte vad det är värt egentligen för företaget. De tjänar multum på att du nöjer dig med en musmatta. Det är många så små företag har jag haft samarbete med, CSGO-bettingsida, kontakt med. På YouTube har jag mycket mer samarbete. Just nu har jag samarbete med till exempel.
mycket så här case-opening-sidor som finns här ute. Jag har haft samarbete med massa olika små företag och stora företag som jag har haft kontakt med och haft roliga samarbete med faktiskt. Det är kul. Flera gånger, men jag har faktiskt aldrig kört en sponsrad stream eller någonting. Och det är för att jag måste vara väldigt säker på om jag ska jobba med ett företag, jag måste verkligen supporta det själv. Och jag vill inte liksom ses som, vad ska man säga, en sellout. Även om nu för tiden på Twitch så är man sellout för vad som helst, har en donationskamp är en sellout. Men jag är väldigt försiktig med det. Så jag har faktiskt aldrig gjort det. Aldrig gjort en sponsrad stream på 4 år. Och det är också ganska sällsynt att se, tror jag. När streaming blir mer av ett jobb än en hobby, förstör det lite av det roliga? När streaming blir mer av ett jobb än en hobby, förstör det lite av det roliga då? Det är två helt olika saker, upplever jag. När man spelar offstream och när man spelar onstream. Så att det förstör det inte, men jag får mer glädje av spelet offstream. Jag tycker det är roligare att spela offstream, men hela grejen när man har chatten och communityn och man gör liksom roliga grejer i spelet. Alltså det blir en helt annan grej. Det är två helt olika saker. Så det förstörde ingenting absolut, men det gav en annan vinkel på det hela. Nej, det gav mer stress skulle jag säga, absolut, eftersom ens hyra är beroende på hur en stream går. Men det gav också väldigt mycket roliga grejer. Man lärde känna folk över hela världen och väldigt många dörrar öppnades som man inte skulle haft annars. Däremot så märker jag att det inte är lika kul att spela spel själv längre. Alltså innan så kunde jag sitta och spela spel i flera timmar själv, men nu vill man gärna prata med någon samtidigt som man gör det, för man är så van att göra det när man streamar. Så när jag sitter och spelar spel själv nu så känns det nästan lite ensamt ibland. Då är det så här, vart är alla andra? Så det är väl det som har ändrats kanske. Jag var jätterädd för det till en början. Det tog... Jag streamade ju 1,5 år innan jag ens ansökte om någon subknapp. Och det var väl mer för att min publik tjatade om att jag skulle ha en subknapp. Men jag var rädd för att... Men det här när någonting blir ett måste, typ som att gå till jobbet, då är ju någonting inte kul längre. Så jag var rädd för det, men det har blivit tvärtom istället. Nu tycker jag att det är roligare än vad det var innan nästan. Eller man får större motivation till att göra det och hitta på grejer. Både och. Ibland så kan det bli stressigt. För man känner att man vaknar upp och bara, jag orkar inte, jag gör någonting alls. Så idag tänker inte jag göra någon video. Och då, när man inte gör någon video så får man inga pengar. Men man ska aldrig tänka på att man bara ska pengar hela tiden. Utan då, det är många som startar, som är streamar, som tänker, nu ska jag bli skitstor, nu ska jag bli känd och nu ska jag tjäna mycket pengar. Men de tycker det inte är kul och då kommer de ändå ge upp. Därför de är inte sig själva och de kommer tycka det är astråkigt. Skulle jag fortfarande streama om jag inte kunde tjäna pengar på det jag gjorde? Även om jag inte kunde tjäna pengar på streaming, skulle jag då fortsätta med det? Även om jag inte kunde tjäna pengar på att streama, skulle jag fortfarande göra det? Nu när jag vet hur saker funkar och så, skulle jag absolut göra det. När jag har lärt mig känna så mycket många personer genom min stream och så bara det liksom är en grej att kunna bara vilja fortsätta. Så även om Twitch bara skulle ta bort alla partnerships och allting, vilket de aldrig skulle göra, men så skulle jag ändå fortsätta. För jag har skapat en kontakt med de här personerna nu. Det är liksom mina vänner, även om jag aldrig har träffat de flesta av dem, så är de ändå mina vänner. Så att jag skulle absolut fortsätta. Ja, det skulle jag göra, men jag skulle nog inte göra det i så många timmar per dag, per vecka, per månad som jag gör det. Det kanske hade varit lite mer att jag spelar offstream. Men jag hade absolut fortfarande gjort det. Oh ja, alltså ja. Jag älskar att streama, jag älskar det sociala i det. Det kreativa, allting med det egentligen. Så att, även om inte jag hade fått ett öre för det så kommer jag göra det. Jag vill se mig själv som 80 år och skrynklig gammal gumma och ändå sitta liksom där med ett headset. Så absolut. Vad säger min familj och mina vänner om det jag gör? Vad säger min familj och mina vänner om mitt jobb? Vad säger min familj och mina vänner om mitt jobb?
I början så tyckte de det var konstigt, eller de förstod det inte. Det är så här, varför skulle någon vilja kolla på när du spelar ett spel? Som man vill ju spela själv. Men nu förstår de det bättre, tror jag. Nu har streaming vuxit och de har kollat på min stream och de förstår hela grejen. Min pappa fattade inte från första början vad det var jag gjorde. Men nu inser han, eller han ser att jag liksom kan betala min hyra och tjäna pengar och liksom har en framtid inom det här, så då är han nöjd. Men i början var han orolig, tror jag. Ja, i början så var det ju så att när jag förklarade för mamma och pappa så de supportade det, men de trodde det bara var en fas jag går igenom. Vem vet, det kanske är en fas jag går igenom, men nu har det gått 4 år så jag tror inte det, men de tänkte bara, vi supportar han, men det är säkert bara en fas, han kommer släppa det sen. Men nu inser de hur mycket jag har byggt, hur mycket jag har kämpat för och hur det går för mig. Så då, de är väldigt, väldigt supportade. De ringer och frågar hur det går. De är till och med inne och kollar. Till och med mina släktingar och allting. Så lika kompisarna frågar också varje gång jag träffar dem, frågar dem hur det går och så. Så det är kul. De visar väldigt intresse och support. Det är riktigt kul att se. Jag känner att det är säkert inte alla som har så tur att få support från sina föräldrar och sina nära och sådär. Så jag är väldigt lyckligt lottad för det, känner jag. Vad säger din flickvän då? Vi träffades genom min stream faktiskt. Vi träffades i min chatt. Så hon tyckte alltid jag var väldigt duktig på det jag gjorde. Och hon är väldigt stolt över hur långt jag har kommit de här 4 åren. Så det är det. Det är det hon säger. De förstår, alltså många förstår nog inte riktigt vad det är exakt jag håller på med. Och många vänner har väl man tyvärr tappat kontakten med helt för att de inte har samma värdering på gaming och streaming som jag har och typ alla i communityn. Så jag tror många har inte riktigt förstått hur seriöst det egentligen är och att det är ett jobb. Så att de har liksom lite petat den åt sidan för att jag tror att de ser lite som att man aldrig har vuxit upp och lämnat dataspelen och lite dissar den på det sättet. Familjen, det har tagit ett litet tag att tala om. De har inte fattat riktigt, de tycker att jag sitter och spelar och det är väl i princip det jag gör, men de har inte fattat pengarna. De har ju sett det som att jag sitter och spelar Monopol typ. Så att jag har fått ta flera gånger där jag har fått sätta mig ner och försöka förklara för dem och typ visa statistik och visa liksom kontot, visa vad jag gör, visa gamla voddar och liksom tala om för dem att det är inte bara jag som sitter och spelar med kompisar. Så det har varit jättesvårt för dem att förstå. Men nu har de blivit väldigt, nu respekterar de, nu vågar de inte ens säga att de har kommit hem eller liksom de knackar knappt på dörren längre. Och de respekterar det. De tycker att det är lite, jag tror de tycker att det är roligare nu när de har blivit lite mer insatta och förstår. Nu frågar de mycket mer och tycker liksom, mamma tror ju att jag är 10 000 gånger större än vad jag är, så hon går ju och skryter för sina polare och liksom håller på sådär. Hon tycker nog att det är lite mer kul än vad pappa gör. Pappa är bara såhär, du gör vad du vill, typ. Alltså, de flesta, för jag pluggade ju när jag slog igenom, så var jag ju på högskola. Och de flesta kunde ju inte begripa att det fanns pengar att tjäna i att sitta och spela datorspel inför folk. Och det är väl fortfarande den reaktionen jag får utav dem som inte är insatta i hela gaming-scenen idag, som blir mest förvånade. Alltså, att det ens är möjligt, att det finns folk som är enligt dem så dumma att de vill betala en människa de inte känner för att spela datorspel för dem. Och också det här att varför kolla på någon som spelar datorspel när man kan spela själv. Det är också en sån bit många inte kan greppa. Så det är väl mest, alltså äldre personer har ännu svårare för att greppa det. Men för mig är det ju så vanligt, eller alltså för mig är ju det liksom normalt. Det är ju självklart att folk streamar och inga konstigheter alls. Så jag kan ibland glömma att det finns folk som inte känner till den här världen ett dugg liksom.
Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och dagens avsnitt handlar om utbildning och teknologi. Har jag någon tidigare erfarenhet eller utbildning som jag känner har hjälpt mig med mitt streamande? Nej, det jag gjorde var att jag, när jag väl bestämde mig för att göra det, så kollade jag upp, datadelar, jag kollade upp program, jag kollade upp bitrate som det heter. Du måste använda bitrate för att kunna sända till Twitch. Vad den optimala bitraten är när du inte är en partner. För när du är en partner, då kan folk välja vilken kvalitet de vill kolla på. Ju lägre kvalitet, ju mindre bitrate om de har sämre internet, såklart. Twitch till exempel vet att jag har en max bandbredd på 3500 kilobit, vilket är 3,5 meg. Så att ja, jag skulle säga minst 5, så att du har lite spelrum också. Men de flesta leverantörer levererar ju 110 åtminstone. Så att en 10 megabit upload på sin lina är väl minst att föredra, skulle jag säga. Då är du hemma i alla fall. Då har du inga problem med att streama rent bandbreddsmässigt. Jag skulle säga, eftersom jag jobbar som fotograf och grafiker innan, så hjälpte det, för att då kunde man göra en lite mer unik grafik för sin kanal och på så sätt sticka ut i mängden. Absolut. Nej, faktiskt inte. Jag hade ingen utbildning alls när jag började streama. Jag hade inte ens gymnasiekompetens, så jag hade ingenting. Jag körde på bara. Så utbildning, nej. Alltså, jag skulle ju säga så här, att positionen jag har hos Save the Children i USA, det är en ganska hög position som man normalt sett skulle behöva utbilda sig till. Men anledningen till att jag har jobbet jag har idag är ju för att jag, förlåt mamma, men jag utbildar mig inte. Jag rymde till och med hemifrån. Jag åkte till Kina för att jobba som volontär, för att jag ville inte börja universitetet, för jag visste inte vad jag ville läsa. Och min mamma var hela tiden så här, du måste plugga. Ni vet, typisk invandrarmamma, får jag säga så. Och jag var liksom så här, bara nej, jag vill inte börja skolan och sen droppa ut som så många av mina vänner gjorde, för att de inte visste vad de ville göra. Så jag åkte ända till Kina, för jag vet att hon kan inte datorer. Så hon kan inte få tag på mig där borta och säga, Maral, nu måste du skicka in grejer till universitetet. Nej, men och i och med det arbetet och i och med mitt gamingintresse, så skapade jag en viss typ av experience som andra inte har. Vilket känns väldigt bra. Och sen bara 5 års erfarenhet av att fundraisa och göra det här online. Anledningen till att jag kanske är den enda som har det här jobbet är ju för att jag spenderade 5 års tid av att samla ihop pengar genom teknologi och online och genom gaming och streaming. Så det är en väldigt nischad arbets... liksom, eller vad ska man säga? Det är en väldigt specifik arbetsuppgift som jag helt enkelt har erfarenhet av mer än någon annan. Är utbildning nödvändigt överhuvudtaget när det gäller streaming? Är utbildning överhuvudtaget nödvändigt för streaming? Är utbildning överhuvudtaget nödvändigt när man streamar? Jag tycker inte det faktiskt. Alltså klart, YouTube, då liksom ska du kunna redigera såna saker, photoshoppa, bla bla bla. Det är kanske bra att kunna innan man börjar, men man kan lära sig själv. Det finns ju mycket guider på YouTube och såna saker. Streaming, nej. Du behöver ingen utbildning, bara kör på liksom. Så du lär dig liksom nya saker hela tiden. Jag lär mig nya saker hela tiden också. Så du lär dig nya saker hela tiden på hur du kan förbättra din stream. Ja, absolut. Alltså, jag önskar kanske att jag var lite mer aktiv på engelska lektionerna eller språk. Att kunna lära sig att kunna flera språk kanske. Så det hjälper ju en ut ganska mycket. Jag har ju bara i princip en svensk, norsk och typ dansk publik, för att de förstår svenska. Jag streamar ju bara på svenska. Jag kan ju prata engelska, men det känns som att jag inte kommer lika nära in på mina tittare och har samma connection när jag pratar engelska. Jag kan inte uttrycka mig lika bra på engelska som jag kan göra på svenska. Så därför kör jag på svenska. Nej, det skulle jag nog inte säga. Det hjälper med utbildning beroende på vad det är för utbildning, men inte nödvändigt. Det viktigaste är personlighet i slutändan.
Hur viktig del skulle jag säga att den tekniska biten inom streaming är? Hur viktig del skulle jag säga att den tekniska biten inom streaming är? Hur viktig är den tekniska biten inom streaming? Egentligen, alltså, det är inte så viktigt skulle jag säga. Det absolut viktigaste är att du är dig själv. Är du dig själv och du har liksom någonting, ja, personlighet, så kommer folk fastna för det, även om du har världens sämsta mic kanske. Så att jag tror inte, det finns till och med alltså skitstora streamers nu som inte har så här, liksom såna här professionella mikrofoner eller någonting. Men de har liksom bara en för det. Och jag kommer tillbaka till det hela tiden, personlighet. Men jag tror verkligen det är nyckeln till att kunna ha en successful stream. Jag tror det är en väldigt stor del. Alltså det är ju viktigt att inte sitta på jättedåliga prylar. Men du behöver inte sitta på det bästa. Absolut inte. Men alltså, jag tycker så länge du har en bra mikrofon och en skarp kamera och att det inte laggar när du streamar, så är jag nöjd som tittare, som jag tittar på andra streamers. Men sen behöver det inte vara värsta så radiopratarljudet eller så här värsta kameran. Nu vet jag inte, nu har jag aldrig sett någon som har värsta kameran, men eller värsta datorn, för det märker man inte av så länge det är liksom precis att det klarar sig, så är det inte direkt som att jag sitter och som tittare och bryr mig om det. Så det är inte viktigt så länge det rullar. Men jag skulle nog säga att mikrofonen är absolut viktigaste. Jag sitter inte och lyssnar på en mikrovågsugn, det går inte. Och jag som streamer, jag hostar inte folk som har dåliga mikrofoner. Jag är allergisk. Jag tycker det är det värsta. Jag skulle absolut säga att det hjälper. För att ha en bra dator, ha snabbt internet och sådär, det betyder att man kan ha högre kvalitet på sin stream och högre kvalitet genererar fler tittare. Sen när det gäller liksom fina hörlurar eller en gamingstol och sånt där, det är ju inte nödvändigt överhuvudtaget för att vara streamer för att ha de sakerna. Men däremot så märker jag en skillnad, att alltså, jag skaffade en gamingstol. Av någon anledning så anser folk att jag är mer seriös gamer och på så sätt så får jag fler tittare. Vilket jag tycker är helt fel egentligen. Men ja. Alltså du behöver inte ha så mycket förkunskaper. När jag började streama så hade jag en ganska vettig PC i och med att min bror hade plockat ihop den och byggt den åt mig, för jag ville ha något jag kunde spela CS på. Och sen följde sig ganska bra då när jag väl började streama att jag redan hade rätt dator, om än den behövde en ny processor och grafikkort för att bli snäppet vassare. Men just tangentbord och så här, jag körde ju med det jag hade. Och då var det ett Apple-tangentbord. Och det var ju en jäkla massa åsikter om att sitta och gamea på ett Apple-tangentbord. Att köra CS på ett Apple-tangentbord. Tittarna påverkar mig väldigt mycket. Att du ska ha ett mekaniskt tangentbord, inget snack om saken. Du ska ha det. Du kan sitta och spela med sånt jävla tangentbord. Och då blev det liksom, jaha, okej, okay, absolut. Och så satte jag ett donation goal, mekaniskt tangentbord. Så fick de bidra med pengarna då, och när jag hade fått in tillräckligt så köpte jag ju mitt första mekaniska tangentbord. Sen har jag ju fått en hel del sponsrat till mig efteråt, men det var i början så var det ju tittarna som fick vara mina sponsorer till största del. Så att jag känner att tittarna är oftast väldigt kunniga. Typ om man säger att nej, men nu är det dags för ett nytt headset, vad rekommenderar ni, vad har ni? Så är tittarna väldigt bra på att dela med sig av sina erfarenheter och vad som skulle passa mig och Så jag känner att börja med det du har. Det är ju dumt att köpa värsta streaming-setupen med det dyraste gearet och tro att man ska bli största streamen imorgon. Och sen så blir det inte så, och så sitter du med bästa gearet. Så att jag kände att när jag började så körde jag med det jag hade. Och allt eftersom så uppgraderades det genom donationer. Jag satte upp mål liksom, ny webbkamera, nytt tangentbord, en gamingstol. Till slut fanns det inte så mycket mer att uppdatera, men det var ju liksom då gick min uppgradering i takt med hur streamen växte och hur supporten från fansen var. Vad för specs hade min dator när jag började streama det? När jag började streama det. Vad för... Tyst moral. Vad för specs hade min dator när jag började... Ska jag formulera det? Vad för specs hade min dator när jag började streama, så att säga? Oj. Ja, du. Oj. Nej,
Om ni inte vet vad en... Jävlar, vad är den heter? Jag hade ju... Ja, ett 570 GTX typ hade jag börjat streama. Jag hade... Jag vet inte vad den här i7 heter. Det var en sån jättekänd i7, jag kommer inte ihåg vad den heter. Det var i alla fall generation... Vilken generation var det? Jag tror du har den, David. Det är den generationens processor. 2:an eller 3:an eller 1:an, jag kommer inte ihåg vad det är. Det var en i7 i alla fall. Det var inte så jättebra grejer, utan det var kanske 8 RAM minne. Ja, 4 kanske till och med. Jag hade inga bra grejer alls faktiskt när jag började. Det var skit. Men det duger liksom. Det var inte så bra spel på den tiden kanske. Jag använder den som tv-dator nu. Vi har ett projekt om ingen tv. Det är en Alienware, en så här jätteliten, kompakt liten resedator typ som jag började streama på. Ingen bra. Men det funkar. Ah, vad var det jag köpte? För jag tog pengar från mina besparingar och köpte en dator av det. Ny processor, ny grafikkort. Jag kommer inte riktigt ihåg om det var ett 660 Ti GeForce grafikkort kanske det var. Kommer inte ihåg, det var som 4 år sedan. Ja, det kanske inte ens var ute då. Väldigt svårt att säga. Och jag är så dålig själv på datadelar. Jag har alltid en kompis. Jag brukar alltid fråga, är den här bra, är den här bra? Eller är det värt för mig att köpa den? Och då brukar han säga ja eller nej. Så jag brukar alltid fråga han faktiskt. Jag kan faktiskt inte komma ihåg. Det enda jag kommer ihåg är att jag hade 2 skärmar när jag började. Och 2 skärmar, det är, du behöver egentligen inte mer. Men så fort du skaffar 3 skärmar, då kan du inte gå tillbaka. Ja, eftersom jag har bytt så himla mycket under årens lopp så har jag har ingen aning faktiskt hur det var. För det var ju 3 år sedan och mycket har hänt på 3 år. Så nej, faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg ens vad någonting jag hade i min dator. Jag kommer ihåg vilket headset jag hade. Det är typ det. Ett SteelSeries Siberia V2. Det var det jag började med. Och en Blue Snowball mic. Vad för specs har jag i min nuvarande dator? Vad har min nuvarande dator för specs? Vad har min nuvarande dator för specs? Nu ser du. Nej, men jag uppgraderade den ganska nyligen. Så att... Min lilla pärla, den får du filma sen. Nej, men nu sitter jag på en... 6:e generationen, en 6700. Nej, för det är den senaste. 6600 i7a och 16 gig RAM. Det är därför vi hade DDR3 den förra. Och ett 1080. Inte för att jag behöver, utan bara för att det var så här... varför inte? Jag kan lika gärna brassa på. Det var liksom så här 1070 eller 1080. Och det var klart att... Eller så, jag tog det på faktura och då blir man lite så här... vad gör några 100 kronor i månaden mer? Så att jag slängde på den. Ja, jag fick en ny dator alldeles nyss från... Den är 1080, den har den senaste i7an, 32 gig RAM. Moderkort vet jag inte vad det är, det är typ någon... Det är så custom made, så det är liksom allting är så här... grejs typ. Men det är en ganska bra dator tycker jag, ändå. Min setup har faktiskt just blivit uppgraderad idag. Bland annat fått ett grafikkort. Grafikkortet vet jag, för att det är inte helt nytt. För jag ska ha ett samarbete med ett företag som jag ska få en ny dator. Men mitt grafikkort som jag har just nu är ett Nvidia GTX 980 Ti. Så det är inte det nyaste, men fortfarande väldigt bra. Sen som sagt, resten kommer bli utbytt. Så att, det vet jag inte än. Det blir spännande att se. Jag har en 1080, GeForce GTX 1080. En... i7 5820K, konstigt att säga på svenska, och 16 RAM har jag. Så det är de specsen jag kan. Sen har jag BenQ-skärmen i mitten som är 144 Hz. Ligger de andra på sidan som är faktiskt ett par andra skärmar som jag köpte på rea, som också är 144 Hz. Så det är grundspecsen då. Och det är de jag alltid brukar säga när folk... När folk frågar. i7-5820K, ja. Jag kan inte säga på svenska. Hur viktigt är egentligen gaming gear för mig? Hur viktigt tycker jag att gaming gear är? Hur viktigt tycker jag att gaming gear är? Ja,
och för mig gör det jättestor skillnad. Att ha ett mekaniskt tangentbord har gjort jättestor skillnad i hur jag spelar till exempel. Och även i Counter-Strike så spelar det väldigt stor roll vilken datamus jag har. Att jag använder en Death Adder för Counter-Strike som är lite lättare och lättare att manövrera med. Gör det mycket bättre för mig i FPS-spel. Men när jag spelar till exempel World of Warcraft så har jag en Razer Naga som har, jag vet inte hur många olika knappar på sig för alla mina binds och spells och sådana saker. Och det gör också en jättestor skillnad så när jag spelar World of Warcraft. Så att, ja, gear tycker jag är viktigt. Det ger en bättre spelkänsla rent generellt. Jag skulle säga att stolar är, eftersom om man nu gör det här fulltid så sitter du väldigt mycket. Då vill du ha en bra stol. Som de här är ju väldigt populära. De är väldigt ergonomiska, de gör så att man sitter väldigt upp, så här, man kommer inte så här. Så stol är ett av det viktigaste faktiskt. Sen mus och tangentbord, alltså jag har inga lyxgrejer. Jag har någonting som jag tycker det känns bra. Jag behöver inte världens fancyaste grejer. Men jag skulle säga stolen faktiskt, för det är så viktigt att inte förstöra ryggen eller någonting. När man sitter liksom 8 timmar per dag. Jag tycker det är ganska viktigt faktiskt. Det beror ju på vad man spelar i och för sig. Sitter du och spelar Hearthstone så är det väl skitsamma. Men spelar du CS så är det ju jätteviktigt att ha en mus med optisk laser så att man kan lyfta lite utan att den dör helt. Alltså det är guld värt, men det är en sån sak som jag tror att man tänker inte på det förrän man har testat. Då inser man hur dåligt det man hade innan var. Så att det man inte vet, det lider man ju inte av. Sen är det ju nice med mekaniskt tangentbord. Det är en vanlig sak. Det tog väl en 3-4 veckor för mig att gå från ett Apple tangentbord till det mekaniska och inte hata det. Men nu har jag haft det så länge så nu är jag van. Enda nackdelen är att det är svårt att skriva med de här naglarna. Då flyger tangenterna ibland. Vad är den viktigaste prylen för mig när det gäller streaming? Vad är den viktigaste prylen enligt mig när jag väl streamar? Min absolut viktigaste grej är min mic, tror jag. För jag anser att bra ljud är viktigt. Mm. Är min streaming setup den viktigaste delen? Oj, det är en liten klurig fråga. Den viktigaste delen är att jag ska kunna kommentera, tror jag. För kan du inte kommentera, då kan du inte prata med dina viewers heller. Har du ingen mikrofon, då är det väldigt svårt att lyckas. Men det är folk som har lyckats också utan det faktiskt. Men då kommer jag också tillbaka till det här League of Legends. Folk som är duktiga på det. De behöver inte säga ett ord när de har liksom 20 000 tittare. Men jag skulle säga mikrofon, när det kommer till setup så är det, alltså, du måste nästan ha en mikrofon nu för tiden. Annars är det väldigt svårt. Du måste kunna prata med dina tittare. Skapa en relation. Ja, det viktigaste är ju också en webbkamera. En bra webbkamera. Superviktigt. Ja. Vad skulle någon som är intresserad av att börja med streaming behöva investera i till att börja med? I pengar menar du? Mm. Ja, jag tror 7000 kanske. 6-7000. För du behöver inte så här värst i mikrofon. Det finns billigare mikrofon. Du kan väl ha headset mic, det funkar lika bra det också i början. Bra nybörjarmickar, det är liksom Snowballs. Jätte. Det är bra så här nybörjarmickar, 2 stycken. De är ganska billiga. Sen behöver du liksom, nu tänkte du alltså mus och sånt, allting alltså. Ja, då kanske du behöver lite mer. Nej, men mus typ 500 spänn, musmatta 150, tangentbord typ 500-600. Skärm. Vill du ha en 144Hz, 2000 i alla fall. Dator, ja, du kanske måste ha lite mer. 10 000 kanske. Ja. Dator kanske 6-7 000, ska jag nog säga. Helst 2 skärmar, men du kanske med en, för du kan ha mobilen som chatt. Men helst 2 skärmar tycker jag. Oj, ingen aning. För pengar pratar vi exakt summa. Bara för att kunna starta en stream egentligen. För att kunna, det är ju jättesvårt. Har personen i fråga en bra dator till att börja med, eller har den ingenting? Den står lite. Okej. Dator. Kanske säg plus minus 8000 beroende på vart du handlar, hur det handlar, om du bygger själv, om du inte bygger själv. Där krokarna, 8. En bra mikrofon, 1000. En till skärm,
1000, 1200, 300. Vad är det? Det är cirka 10 000. Ja, och sen tangentbord och shit, sånt där. Det där är ju så individuellt, det kan ju hamna på att när du säger 1 500 då för hela kalaset med mus och tangentbord och... Säg 15 papp. Det är väl ändå, det låter väl ändå bra. Om du står utan någonting och du har 15 000, då jävlar kan du sätta igång och så får du någonting som inte är skräp. Liksom. Och då tänker jag inte de som går live och det laggar och det liksom brusar i deras lilla headset-mikrofon och det liksom är så här mikrovågsugnskänsla på hela streamen och det är så här mörkt och äckligt och det är som att gå in i Mordor, du förstår. Kanske. Ja, jag vet. Nej, men då får du en liten glad community, tror jag. Ja, han skulle absolut behöva köpa en dator om man inte har någon, för annars blir det svårt att streama. Jag känner igen mig själv lite i det där. Han skulle behöva kolla upp processor, grafikkort, vad som krävs för att faktiskt ha en smooth stream. Och sen bara, har man en sån dröm som sitter så, då måste man gå för det. Man måste våga ta lite risker, annars kommer det inte komma någon vart. Och det är precis det jag gjorde också. Jag tog mina besparingar och köpte de här grejerna. Läste upp och sen... Och jag visste att det skulle funka. Innan jag ens började visste jag att det skulle funka. För jag kände det så hårt i huvudet. Alltså att... Min dröm att kunna... Spela spel som ett jobb. Jag visste att det skulle funka. Innan jag ens började. Det låter konstigt, men det är sant faktiskt. Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Dagens avsnitt handlar om fans och farorna som kommer med dem. Skulle jag påstå att jag har fans? Skulle jag påstå att jag har fans? Skulle jag kunna påstå att jag har fans? Nej, det skulle jag faktiskt inte säga att jag har. Jag skulle säga att jag har viewers, tittare däremot. Folk som tycker det är intressant att följa mig i min vardag. Men jag skulle inte kalla dem för fans. För det är inte riktigt så här att ah, men jag är som Justin Bieber som går ut och folk bara oh! Nej, nej, men jag tror absolut att jag motiverar och inspirerar folk. Men jag ser inte dem som fans utan jag ser dem som medmänniskor. Den här tycker jag är lite konstig också. Fans, det känns som att för att ha ett fan eller för att vara ett fan så måste motsvarande part, jag då, vara deras idol. Och det skulle jag inte riktigt säga. Men jag har en community. Så. Jag tror inte alla som sitter och kollar på mig, mina fans, har mig som idol. Och därför gillar inte jag ordet fan. Jag gillar inte att säga fans, jag gillar att säga mer följare. Det gillar jag. Men det, ja, det ska jag nog säga att jag har. Men jag föredrar att säga följare. För fans, det känns liksom Justin Bieber-nivå liksom. Då har man fans. Annars så tycker jag att man har följare typ. Absolut, det skulle jag säga. Det är en skillnad på folk som kanske känner igen dig från din stream eller folk som är fans. Men jag skulle absolut säga att jag har fans. Det är ingen snack om saken. Jag har ju varit på olika evenemang och träffat många som har tröjor som jag har sålt och så. Folk som är väldigt supportive. Så ja, absolut. Vad vill du kalla din publik? Vad kallar du dem?
13-åringar. Det är lite grej vi har i min stream, att för att det startade för länge sedan. Någon frågade mig när min födelsedag var, vilket är 13 augusti. Och då trodde folk, då var det någon som uppfattade att jag var 13 år. Så nu tror alla, det är liksom ett meme på just nu att jag är 13 år och alla som joinar, de joinar Nation number 13. Så att, jag har inget speciellt namn för fans egentligen. Jag har inte riktigt tänkt på det, jag tycker inte det behövs heller, men vi får se, jag kommer på någonting bra så ska jag hitta på något. Ellis Fellas. Ellis Fellas. Hur blir jag bemött av mina fans? Hur tycker jag att jag blivit bemött av mina fans? Hur tycker jag att jag blir bemött av dem? De behandlar mig bra, skulle jag vilja säga. När man kollar på andra kanaler så i förhållandevis behandlar de mig väldigt bra. Alltså jag blir trollad precis som alla andra, men det är alltid med glimten i ögat så att säga. Så att de behandlar mig bra, tycker jag. Ja, alltså de flesta är jättesnälla. Alltså det är extremt mycket kärlek och komplimanger och liksom humor och väldigt många olika åldrar. Så jag ska säga att absolut de flesta är jättesnälla. Sen så finns det självklart troll. Men jag vet inte om jag skulle kalla dem haters liksom. De skulle jag inte kalla mina fans. De haters will hate liksom. Vem det än är på. Om inte mig så hittar de någon annan. Det är så det fungerar. Jo, de handlar med skitbra tycker jag. Det är klart man får hat ibland. Det måste man räkna med. Men man måste försöka se det positivt hela tiden. Och det finns ju streamers som inte klarar av hat. Och då bara bam bam lägger de av med streamingen. Så hat är liksom en grej man måste försöka klara av. För att kunna nå där man är. Eller dit man vill då. För annars kommer du inte kunna göra det. Hat kommer man få, du måste räkna om. Men det är inte mycket hat, det beror på hur det är som person också. Men jag tycker de behandlar mig bra faktiskt. De är schyssta, de stöttar mig. Till exempel när jag höll på att gå ner i vikt, exempel. Då fick jag snaps varje dag, bra jobbat, bra kämpa på. Liksom. Det var helt sinnessjukt. Så jag tycker de stöttar mig extremt mycket. Det är mycket motivation i dem som ger mig. Ja, alltså fans, det klassar jag ju de goda människorna som. Det är fans. Det andra är haters. Men fansen har ju generellt behandlat mig bra. De brukar skicka peppande meddelanden om jag någon gång skrivit i sociala medier att jag är lite nere eller så. Så är de väldigt bra på att höra av sig och lägga någon positiv kommentar liksom och säga att vi finns här för dig alltid om det är någonting. Så väldigt stöttande, men samtidigt när de har problem så är de bra på att höra av sig till mig. Och så har jag fått stötta dem, så att det är ömsesidigt, alltså att man peppar varandra. Men väldigt snälla, generösa, ställer upp. Har jag någonsin mött någon av mina fans i verkligheten? Har jag någonsin mött någon av mina fans i verkligheten? Har jag någonsin mött något av mina fans i verkligheten? Absolut, det händer ganska ofta faktiskt. Om jag åker på event och så, vilket jag gör mycket inom jobbet, så blir det ofta att man springer in i en eller två tittare, kanske ibland upp emot 10-20-tal. Och då, när jag vet att jag åker på ett event som många kommer vara på, då försöker jag anordna lite så här möten eller en dinner där alla går ut en kväll och liksom äter mat ihop. Så det är väldigt roligt. Jag har träffat många på typ Dreamhack och sådana där events. Vissa har man ju väldigt så här nära relation med och man vet precis vilka de är. Men det känns lite konstigt när det kommer fram folk och kanske vill ta en bild eller säga hej eller autograf eller någonting som man inte har någon aning om vem det är egentligen. För många kommer fram och säger hej Roxy. Och jag har ingen aning om vem han eller hon är. Det är jättekonstigt. Men det är jätteroligt. Det här har jag mött ganska många, skulle jag vilja säga. Både mods och vanliga tittare. Så. Alltså jag tror jag nästan blev mer starstruck av att träffa dem än vad det var tvärtom. Jag kommer ihåg första gången jag faktiskt träffade min publik. Så var det på Dreamhack sommaren 2016. Och då hade mina mods och mina närmaste tittare sagt att de inte kunde komma. Och det var lite tråkigt, för jag hade sett fram att träffa dem precis som alla andra streamers skulle träffa sina närmsta. Så kom de ändå sista dagen och överraskade mig. Kom de in som en liten patrull.
Och det slutade med att jag gömde mig under filten som jag hade på mig och började gråta för att det var så himla mäktigt. Det är liksom jag, de har ett ansikte på mig, de kände ju igen mig direkt. Jag hade bara sett några bilder och var så här... Det var väldigt häftigt faktiskt. Och det är fortfarande lika häftigt. Jag blir fortfarande lika chockad varje gång det kommer fram någon random som säger att jag kollar på din sprid. Då blir jag så här från en sekund från att den personen var ingenting för mig. Till att jag blir nästan, det är typ jag som vill stå och prata med dem, känns det som. Och jag vet inte, jag tycker det är coolt, jag tycker det är häftigt. Oh ja, många. Många av dem har jag lärt känna så pass bra att alltså vi till och med reser tillsammans. Nu ska jag och några av mina fans på en kryssning, så det ska bli jättekul. Sen har vi även gått på konsert tillsammans, vi har gått på Snoop Dogg-konsert och massa olika så här slags grejer har vi gjort. Och Dreamhack, absolut. Mycket Dreamhack. Jo, det händer ganska ofta. Där jag bor lite ort, så nästan, inte för skrytande, men nästan alla vet vem jag är där typ. Så man går ju runt i stan och alla säger hej, det är jättekul att det har kommit fram. Det är dock så här, det är typ så här 30% av att gå fram och prata med mig. Och typ resten 70% typ stå och kolla på en eller ta kort på en eller ja, våga inte gå fram. Så det är lite tråkigt, men så här, jag skulle aldrig vilja våga gå fram till min idol liksom, bara tja, vad händer liksom? Så ja, på Dreamhack, det är ju vårt main event. Så där har vi mycket fans eller följare, så att säga. Så där är askul. Där kommer fram folk hela tiden, det är askul. Det är bäst när föräldrarna kommer fram, det är roligast. För det känns bara, vad nice va? Liksom, det är så coolt att de frågar sina föräldrar om att de kan gå fram och få efter autografer eller kort och sådär. Det är jättekul. Men det är bara att komma fram, om du ser mig på stan, det är bara att komma fram och säga hej. Så komma och snacka lite eller ta kort. Om jag inte har bråttom då, men ja. Hur ofta hör mina fans av sig till mig? Hur ofta kontaktar mina fans mig? Jag har ganska daglig kontakt med mina tittare genom Instagram. Inte så mycket Facebook, men typ Snapchat har jag fått lära mig nu. Det är jättemånga som håller på med Snapchat och jag har varit dålig med det. Jag förstår fortfarande inte riktigt allt, men jag försöker. Men där är det väldigt lätt att hålla kontakt, tycker jag. Och skriva lite privat eller någonting. Ja, dagligen skulle jag säga. Det är olika från person till person, men jag har ju en Discord-kanal som alla kan vara aktiva i liksom, och prata i. Och många har ju skapat vänner inom mitt community och ja, de använder väl kanske just den plattformen, kanske inte bara för att prata med mig utan för att prata... Sorry! Shit, förlåt. Kanske inte bara just för att prata med mig, men för att liksom prata med alla som är där och ja. Men ja, vad var frågan? Jag glömde av. Jag frågade hur ofta hör de sig av sig till dig? Det är olika från person till person. Oh my god, I'm sorry Max. Varje dag. De skriver på Facebook, de skriver privata meddelanden på Twitch, YouTube, överallt. Mina fanpages skriver de till mig. Så det är kul. Jag försöker svara på de flesta, men ibland så hinner man inte. Ibland så orkar man inte för att man måste jobba eller ja, annat typ. Så man försöker ju så att man kan och svara och höra av sig. Vissa så är det samma personer som hör av sig faktiskt varje dag och... Alltså en och samma person som alltid hör av sig en gång om dagen. Och i andra fall så är det folk som hör av sig en gång i veckan, en gång varannan dag. Ibland inte alls. Eller så, en gång, du pratar kanske en gång och sen aldrig mer. Så. Det är lite blandat, men generellt varje dag. Hur kontaktar mina fans mig? Är via Twitch, YouTube, Facebook, MSN? Alltså, Twitch-chatten är ju främst, men när jag inte är live på ett tag och de börjar efterlysa mig liksom, då är det väl typ Snapchat eller på Facebook som de frågar vad 17 jag tagit vägen och att de saknar mig. Ja, jag skulle säga Discord är det vanligaste, men det händer ofta att jag till och med får handskrivna brev hem. Yes, jag tror ett ligger här under faktiskt.
Yes! Här har vi ett ganska långt brev. Från en tittare. Hej Moral, happy 26th birthday. Så står det lite grejer och så personliga saker. Och så delar de med sig av sina liv. Och ja, för jag tror jag är en väldigt öppen person på min stream. Så när jag delar med mig mycket av mitt liv så vill ju de självklart dela med sig tillbaka. Men kanske inte alltid öppet i chatten. Så då blir det lite så här personligare nivå att de skriver. Och jag försöker alltid skriva tillbaka, men det kan ju bli efter ett halvår eller något. När man har tid. Men ja, när det gäller såna här handskrivna grejer och så, då tar det lite längre tid. Annars svarar jag ganska ofta. Ja, Snapchat är ju väldigt populärt. Det är skitpopulärt. Också Twitch-meddelanden. Då menar jag inte meddelanden i chatten, utan meddelanden de skickar till mig personligen. Som bara jag kan se. Och det är väldigt populärt också. Men sen brukar de också kontakta mig privat på Discord då. Det kan man göra, det kan vem som helst göra om de undrar någonting. De brukar fråga mig kanske om speedrunning eller de vill bara säga tack eller någonting. Så det jag skulle nog säga, det de kontaktar mest på, det är nog Discord. För det börjar bli så populärt nu. Så det är nog där. Hur viktigt skulle jag säga att en bra kommunikation med mina fans är? Hur viktigt skulle jag säga att en bra kommunikation med mina fans är? Hur viktigt skulle jag säga att en bra kommunikation med mina fans och tittare är? Jag har typ precis förstått att den är väldigt, väldigt viktig. Och den är mycket roligare än vad... I början tyckte jag att... Men gud, hur... Jag vill ju inte så här... prata mindre eller mer med någon annan. Det är så svårt det här. För mig är det så här, det ska vara jämnt typ. Men det är faktiskt roligt. Har jag ingenting att göra och ligger i soffan en kväll och då kan jag sitta och scrolla igenom min Snapchat, svara på några, skriva med några. Nej, men jag skulle säga att det är rätt viktigt. Då blir de ju bara, de kanske känner sig ännu mer så här involverade i streamen och många blir jätteglada när man hör av sig. Och det är kul att göra någon glad. Det är jätteviktigt. I alla fall för mig som det är vad min kanal går ut på, interaktion med chatten. Och jag tycker det är minst lika viktigt att uppmärksamma det utanför också. Sen är det självklart, jag har ju egen tid. Det sitter ju inte jag och... Det är inte som att jag går off-stream och sen bara sitter och pratar med mina viewers. Så, men jag tycker att det är väldigt viktigt att i alla fall ge respons. För de har ju ändå, det är ändå deras lediga tid där de söker kontakt med mig. Jag tycker det är viktigt att... besvarade. Jo, men det är superviktigt, tycker jag. Det är skitviktigt. För har du inte kontakt med dem, då kommer du förlora din fanbase, såklart. För du måste försöka liksom, ha bra kontakt med dem. Och typ ge bag, kanske något skin för att de är så underbara att kolla på en typ av sådana saker. Gör lite giveaways ibland. För att ge uppskattningen till dem. En bra kommunikation. Ja, alltså, jag tror det är hur viktigt som helst. Det har också lite med consistency att göra. Är du borta och reser du mycket och kan du inte vara där, då hittar de någon annan att titta på helt enkelt. Då gäller, samma gäller kommunikation. Så om du inte kommunicerar med dina tittare eller din viewer base liksom, så kommer de hitta någon annan att kommunicera med. Så det är extremt viktigt skulle jag säga. Har ett fan någon gång gått lite för långt? Har ett fan någonsin gått lite för långt? Nej, jag skulle inte vilja säga det direkt. Ibland... Det var en person som var väldigt så här, kom till London så ska vi gå på dejt och kom på... Alltså det var hela tiden, det var kanske 5 gånger per stream så var det liksom, varför kan du inte komma till mig till London? Varför kan du inte ge mig en chans? Du vet inte ens vem jag är. Jag kan bevisa att det var fel, bla bla bla, bla. Och jag sitter och bara, jag skulle aldrig dejta en viewer, punkt slut. Jag kommer aldrig komma till London och dejta dig. Punkt slut. Men han var verkligen alltså, nästan manisk. Sen till slut så kom en av mina mods in från Kanada. Då har jag precis sagt, jag kommer inte komma till London och träffa dig. Finito. Sen kom en av mina mods in som är från Kanada och bara, ah, Bella, när kommer du till Kanada? Och jag bara, när du bjuder över mig? Men vi är vänner, vi är väldigt nära vänner. Vi pratar nästan varje dag. Så att det är lite så här skämt och sido. Men då var det ett jäkla ballo om att, oh, du kan åka till Kanada, men du kan inte åka till London och träffa mig, bla bla bla. Och det var massa så här, ja, men jag kommer komma till DreamHack bara så du vet, jag kommer inte säga att det är jag, så att du ger mig en ärlig chans. Och då kände jag att det var lite obehagligt när det var så här, jag ska åka och träffa dig, jag kommer inte säga, liksom, vara ärlig med vem jag är. Det var bara så här obehagligt.
Men det slutade med när han fick den här, när han sa det här om Kanada, det var liksom bägaren hade den här, då hade han hållit på i flera veckor varje dag. Så då fick jag ett litet mentalt psykbryt i streamen och bara nu är det nog. Jag bara permabannade honom från allt, alltså det var Snap och Twitter, alltså jag blockade honom från allting. Och han, ett tag så höll han på efterhand då och bara skapa nya account och var så här först trevlig och sen så kommer det här jävla bla bla bla. Han gör så lite fortfarande ibland. Jag ser direkt när det är han, för han har väldigt så speciell sätt att skriva på. Så att jag ser direkt när han börjar hålla på och han får små infall typ så här en gång i månaden, så har man blivit spammad på Steam-profilen med fuck cut hela tiden och typ så här jävla fitt massa sånt där hela tiden. Ja, det är typ han som har gått över gränsen, men annars är det inte så mycket så. Alltså det har hänt ganska många gånger att folk har gått över gränsen. Men på ett sätt har jag blivit så härdad, det har hänt så många gånger så att det är inget jag lägger på minnet eller bryr mig särskilt mycket om. Men en hater, alltså det värsta en hater har gjort mot mig, det var... Jag var live, jag satt och streamade och så hade någon i någon Facebookgrupp, en svensk grupp som har med streaming att göra, skrivit typ hur fan kan någon kolla på den här tjejen, och så en printscreen på min stream typ när jag var live. Och det hade urartat kommentarsfältet till den posten då. Och då hade en admin för den Facebookgruppen, en administratör som har ansvar för att upprätthålla ordning i gruppen. Han sa att han tyckte att tjejer som mig borde få ett skott i pannan. Och att jag var mer värd död än levande liksom. Alltså, nu minns jag inte orden exakt, men det var verkligen budskapet att hon förtjänar typ inte att leva. Vem fan bryr sig om henne? Och då, det blev ett jävla liv, och saken var att det här hände bakom kulisserna, för jag var ju streamad och hade inte tid att läsa sånt, utan det var när man gick offline så började man läsa tråden och bara, vad 17 händer här? Och det var ju otroligt många som backade mig. Det var ändå under en period jag kände att jag var väldigt hatad och inte så mycket omtyckt, för att, ja, vet jag inte varför, men det var ändå, jag blev chockad över responsen, hur många det var som stöttade mig ändå mot den här människan och skrev att vad fan säger du? Alltså, man kan säga att man tycker illa om en streamer, du kan säga att hon är ful och liksom, men du säger inte att hon förtjänar att dö. Och han själv var streamer som försökte satsa och bli någonting. Och jag vet inte om hans kanal dog där och då alltså. Det var sånt hat mot den killen så det var helt sinnessjukt. Och jag fick en liten halvhjärtad ursäkt på ett Facebook PM dagen efter, men jag svarade aldrig på det, utan det var verkligen markerat, du har gjort bort det liksom. Så det var nog det sjukaste, för att det var så starkt. Jag minns att jag grät när jag läste det, och jag är ändå inte en sån person som gråter för minsta lilla, utan det var verkligen, det kändes så skevt bara, så underligt att man kan skriva så. Väger de bra fansen upp för de få dåliga fansen? Du är ett dåligt fan. Du suger. Absolut, jag har knappt några dåliga tittare. Nu är det... Jag har så himla fina tittare. Jag har en så himla fin community. Så att... Alltså... Det är inte ens någon som rör... Alltså... Som är ett... Som går för långt. Vad ska man säga? Jag har bara fina tittare just nu. Känner jag. Det är ingen som varken går med på nerverna eller som är elak eller som är för mycket eller någonting. Alla är bara jättebra, tycker jag. Alltså, ibland, nu har jag har alltid varit en ganska radikal streamer som har gärna gjort så att folk kan tycka illa om mig. Jag är inte en sån som håller mig på mattan och är politiskt korrekt alltid, utan ibland kan jag få ur mig saker och så blir det en debatt och så väljer man sidor och så... Ja, jag är liksom inte en rumsren person alltid. Och det får jag ta för vad det är, men det har ju många gånger gjort att ibland har hatet varit större för mig än vad fansen, de goda människorna, har varit. Och det är inte mycket, eller det är inte bara att... Det är lätt att tro att det har varit fler hatare än fans. Men i själva verket så är det att hatarna är mer benägna att säga vad de tycker och trycka ner mig. Medan de som tycker om mig ofta sitter tysta för att de tar för givet att jag vet att jag tycker om... Eller att de tycker om mig och att min stream är bra och liksom så här. Så att ibland får man ju nästan be sina fans att snälla tala om för mig varför tycker de om min stream. Och så kan de sitta och skriva och så läser man 5-6 stycken kommentarer och bara... Oh.
Och då läser man vad de säger och så är det bra igen. Då vet man, det är okej. Det finns folk som tycker min kanal är bra. De här 20 personerna som skrev att ja, men det ena och det andra, de betyder ingenting i sammanhanget. Så att det är nog mest det att ibland ta hatet över just för att de människorna vill spy ut sig vad de tycker. Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och dagens avsnitt handlar om nätverk och plattform. Vad för plattform använder jag när jag streamar? Vad för plattform använder jag när jag streamar? Vad för plattform använder jag när jag streamar? Jag använder Twitch. Yeah. You cannot see the cat hår. Nej, vi ser. Twitch. Jag använder Twitch när jag streamar spel i alla fall, och sen använder jag Lively när jag så här går runt på stan och bara så här streamar vardagligt någon gång ibland. Streamar vardagligt? Ja, jag brukar säga att man ser något kul på stan eller man bara sitter och väntar på bussen och har tråkigt, så kan jag ta upp mobilen och streama direkt på mobilen. Bara så här säga att jag saknar dem. Vad är det som gör Twitch så speciellt för mig? Vad är det som gör Twitch så speciellt för mig? Vad är det som gör Twitch så viktigt för mig? Ja, jag skulle säga att det är kommunikationen med det som jobbar på Twitch. Det jag tycker är så häftigt med Twitch är att de anställer enbart från liksom communityt, eller främst från deras community i alla fall. Och det gör så att dynamiken på Twitch och det som jobbar där, de är ju ganska unga och har väldigt stor förståelse för det man gör och håller på med. Och även om det är ett stort företag som liksom ägs av Amazon och det är väldigt corporate i och med att det bara växer och växer och växer, så håller det fortfarande den här startup-feelingen lite kvar. Och det tycker jag är väldigt häftigt. Och sen måste jag bara säga att den största anledningen till att jag älskar Twitch är för att Maxim, som jobbar där som en partnership associate i Norden, han är bäst. Det finns ingen bättre. Så ja. Yeah. Det är det enda jag känner till. Jag känner inte till någon annan plattform. Och jag är väldigt rädd för förändringar. Oavsett vad det gäller. Alltså privat också. Alltså jag gillar inte förändringar. Så att även om det kommer någonting som folk säger så här, det här är så jäkla mycket bättre och folk kommer börja flytta över, jag kommer nog vara den som håller mig på Twitch då innan det sista tiden märker att nu börjar jag bli outsider. För mig, jag har väldigt bra kontakt med de som faktiskt jobbar på Twitch. Jag har varit och träffat dem på huvudkontoret och så. Och jag vet hur hårt de jobbar och vad de gör. Och att de lyssnar väldigt mycket på deras publik, på deras feedback de får. Så det är någonting som Twitch gör väldigt bra. Även när de är i en sån stor skala. Det är flera miljoner folk som är på hemsidan varje dag liksom. Så har de ändå så bra koll på att de lyssnar på all feedback och allting. Twitch är en sak för att jag ska få närmare kontakt med mina följare. Det var det som tanken i början när jag började streama. För jag började streama först, sen började jag vara till YouTube. Och sen var det streaming, så jag hoppade till streaming samtidigt som YouTube. Det var därför för att jag ville få bättre kontakt med mina följare. Live helt enkelt. Jag ville bara sitta och prata med dem, se hur de mår och sådana saker.
genom från YouTube till Twitch. Jag liksom kommunicerar de två. Och liksom, det ligger alltid upp en, till exempel en video på YouTube och säger att jag är live nu på YouTube och bla, på Twitch, kom in och kolla. Så kommer de från YouTube och så bara bam, sitter de där och chattar med mig och snackar med mig. Såna saker, typ. Har jag någonsin funderat på att använda en annan plattform? Jag får faktiskt inte använda andra plattformar eftersom jag har ett partnership. Så det partnershipet förhindrar mig faktiskt från att streama till exempel på YouTube eller Hitbox då. Så, men man får använda Periscope på telefon, det är en livestream-app på telefon, det får du använda och så. Men jag är ganska säker på att man får inte använda Anna om du är partner med Twitch. Hur viktigt skulle jag säga att social media... För min och för allas, alla som håller på med Twitch. Eller YouTube för den delen också. Det är väl viktigt. Det är där vi liksom... Precis som streamer så ser de ju bara oss egentligen när vi sitter hemma vid våra datorer och livestreamar därifrån. Alltså alla sociala medier, det är väl där vi kan ha kontakt med alla runt om. Vi kan göra reklam för oss själva. För vi lever ju på typ att marknadsföra oss själva också väldigt mycket. Så det är viktigt med sociala medier. Jag tycker att sociala medier är skitviktigt. Får jag säga skit? Vänta, jag vill säga om det. Jag tycker att sociala medier är jätteviktigt för din stream. Personligen, eftersom jag inte är en fulltime streamer och jag arbetar inom industrin, så använder inte jag mina sociala medier till max, om man skulle säga. Så, för jag tror att det kan skapa en divide om flera inom industrin skulle se att jag bara hej, jag går live nu, hej, jag går live nu, hej, jag går live nu. Och då blir de så här, okay. Unfollow. Men det vill jag inte att det ska hända. Så. Jag får vara lite försiktig, men hade jag varit fulltime streamer, absolut, hur viktigt som helst. Sociala medier tycker jag är typ det viktigaste av allt. Man måste synas överallt, annars finns man inte. Och få folk att följa en så att när man postar att man går live att det når ut till så många människor som möjligt. Och detta, det var liksom ingen som sa till mig att se nu till att skaffa sociala medier till din kanal när jag började streama, utan det var liksom kvar automatik. Det var det första jag tänkte, att regga en Instagram, regga en Twitter, regga en mail, regga allting till Good Girl Miva. Det var liksom det första jag tänkte. Det har ju varit jätteviktigt. Alltså, där kan de kommentera, höra av sig. Jag kan dela med mig av min vardag, liksom lite behind the scenes när jag inte är live i streamen. Så det bidrar ju till den här kontakten med mina tittare. Vad använder jag för sociala medier? Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter. Ja. Twitter, Instagram, Snapchat, Facebook. Det är de grejerna jag använder. De sociala medier jag använder är Instagram, Twitter, min Facebook-fanpage och så har jag en Snapchat som är för mina trognare subs då. Det är Facebook, Facebook dock, det använder typ aldrig, tycker det är dåligt som fan. Men Instagram, Snap och Twitter är skitbra tycker jag. Först och främst Twitter och Instagram, där heter jag BellSwagTV. Det är väl de två jag använder absolut mest. Vad är det jag gör på mina sociala medier? Vad är det jag gör på mina sociala medier? Vad gör jag med mina sociala medier? Jag är en tråkig person så jag skriver inte så himla mycket. Jag gör inte så mycket mer än att streama och sova och äta. Så att om jag hela tiden ska lägga upp på allihopa, nu har jag köpt en ny pizza. Typ. Alltså det gör jag inte riktigt. Så det är väl, jag delar när jag väl gör någonting som sticker ut från det vanliga. Det är typ det jag delar med mig. Jag delar med mig av hela mitt liv. Sen när jag säger det nu så kommer säkert en hög sitta och skratta för att hon delar ju aldrig någonting. Det är för att mitt liv är så fruktansvärt tråkigt. Så att det är liksom... Det är inte så mycket mer än det man ser. Det är typ bilder på min hund. Det är min hund hela tiden. Ja, min social media är väl till för att jag ska... De ska få lära känna mig bättre på djupet skulle jag säga.
Allting från att nu sitter jag och kollar på den här filmen eller till att jag involverar dem i mitt liv och frågar vad finns det för bra Netflix-serie som jag borde se på härnäst eller ja, jag visar bilder på min hund eller vad det nu kan vara. Liksom. På Snapchat så visar man vad man gör på en dag eller typ, nu är jag på Liseberg och har kul. Så att det är ännu ett sätt för dem att lära känna mig skulle jag säga. Och få kontakter. Man får väldigt mycket kontakter genom social media. Man kan diskutera saker med andra YouTubers, man kan diskutera med sina fans om någonting på Twitter till exempel. På Instagram som jag sa kan man veta vad jag gör på min vardag eller vad jag typ fått hem någonting eller hur jag mår och sådana saker. Det är väl typ det man kan lägga upp. På Snapchat kan man lägga upp bara roliga saker. Filter och skit. Så det är kul bara på allmänt rolig där kanske. Jag vet inte, det är kul. Bara lägga upp lite allmänt information, sådana saker. Det är främst dela med mig av bilder på vad jag gör på fritiden. Eller liksom om jag har hittat en skitbra låt så kan jag dela med mig av den låten. Eller ja, om jag kollar en film eller om jag är på en bio. Mycket från event, om jag är på Dreamhack och träffar andra streamers och sånt så är det skitkul att knäppa massa bilder och dela med mig till alla tittare. Är jag en del av ett nätverk eller grupp just nu? Är det ett nätverk eller en grupp just nu? Är jag en del av ett nätverk eller en grupp just nu? Nej, det är jag inte. Jag känner inte att jag behöver det heller. Vad har de att erbjuda mig liksom som inte jag själv kan fixa? Nej, jag skojar. Nej, men jag känner att det är inte nödvändigt. Jag är med i Mongol sedan ett år tillbaka ungefär. Ja, jag är en del av United Screens på grund av min YouTube-kanal. Som är främst ett YouTube-nätverk där jag bland annat lärde känna min pojkvän så jag träffade honom där. Jag är med i 2 eller 3 grupper faktiskt på Twitch. Ett team som heter The Wobblers där det är 10 stycken, tror jag, 10 stycken. Som väldigt stor, ganska stora streamers då. Som vi har gjort massa välgörenhetsgrejer, vi hjälper varandra växa. Sen är jag även med i en grupp som heter Speed Souls och det har just med speedrunning för Dark Souls-spel att göra. Och sen är jag även med i en som heter The Wolf Pack som är gjord av en annan streamer som också är väldigt duktig på Souls-spelen och så. Som är i princip lika stor som jag är. Som han har skapat, som jag är väldigt bra vän med. Så jag är med i den gruppen också. Så det är de 3 grupperna jag är med i. Hur kom jag i kontakt med dem? Hur kom jag först i kontakt med dem? Hur kom jag först i kontakt med dem? Jag kom i kontakt med United Screens för att jag var med i Team Property, som var ett e-sportlag. Och de hade en YouTube-kanal som var med i United Screens. Så att det var på den vägen, det var genom e-sport liksom. Och då ville jag också starta en YouTube-kanal och då hjälpte de mig med det. Det var de som kontaktade mig. De var ganska nystartade och jag tyckte det lät som en bra grej. Hur funkar det? Vad är fördelarna och vad är nackdelarna? Dels är det alltid skönt att vara en del av en gemenskap. Jag vet att om jag behöver hjälp kan jag höra av mig. Vi har gjort tävlingar ihop och sånt där, så att det är inget problem om jag behöver bli sponsrad och känner att jag vill ha dem som stöd och vet att jag kan höra av mig till dem. Bara generellt om nätverk, det kan ju vara allt ifrån att de sponsrar giveaways till att de sponsrar produkter som energidrycker och sådär. Nej, jag vet inte, det är som en liten familj så. Sen är jag nog den som är mest frånvarande, men det är för att jag är en sån person. Jag är inte så himla chattig av mig eller sitter och den som är drivande i konversationer, men jag läser exakt allt som skrivs, så att jag är en sån som, du vet, som står och skrattar på andra sidan staketet. Så att, ja, jag tycker det är mysigt. Fördelen med att vara med i ett nätverk är att man kan hitta andra sponsorer än vad man kanske skulle göra vanligtvis. Det skulle jag säga är den största fördelen. Nackdelen med att vara med i ett nätverk är att man får inte behålla alla pengar själv, utan det är alltid någon som tar en ibland ganska stor del av kakan. Så det är väl en nackdel. Ja, det är väl den största nackdelen egentligen, att det är inte gratis utan man får ju betala för det, självklart. Mm. Nackdelen är att du är fast, du har ett kontrakt med dem, ja. Så du är fast med dem. Så du kan ju säga upp det, men du tar det 3 månader att säga upp det. Men du är fast, det är typ det enda, sen kan du väl, ja, det är typ, du kan bli fast. Kontakt ska du läsa, det är viktigt att läsa kontakt noga. För säger de liksom,
säger de muntligt så här, ah, du får lämna när du vill, men det står inte på kontraktet att du får lämna när du vill, så du ska ju alltid gå efter kontraktet. Du ska aldrig lyssna på en annan person vad de säger. Är jag en Twitch-partner? Är jag en Twitch-partner? Är jag Twitch eller YouTube-partner? Yes, det är jag. Nej, inte än. Jag är både och. Både Twitch och YouTube-partner. Ja. Jag är både och. Jag är Twitch-partner. Sen, ja, jag blev ju Twitch-partner på 4 månader från att jag började streama. Och det har ju varit sen dess. Ja, jag är partner. Men bara. Jag är Twitch-partner, ja. Vad är en Twitch-partner? Vad är en Twitch-partner? Vad är en Twitch- eller YouTube-partner? En Twitch-partner betyder att man har en subscribe-knapp som man får, ja, man kan få en inkomst av helt enkelt. Folk kan supporta ens kanal, Twitch får en del av kakan och jag får en del av kakan. Och så får jag även pengar för reklamen som visas före och efter min stream och under min stream. Ja. Och det är samma sak på YouTube egentligen kan man säga, bara att där får man pengar för endast reklam och annonser. Och det finns ingen subscribe-knapp eller så där. En Twitch-partner är någon som har ett partnerskap med Twitch. Och det innebär att de kan spela reklam. De kan skaffa prenumeranter via en prenumerationsknapp. Så de som väljer att prenumerera, de får olika chattsymboler. De kanske har en större chans att vinna giveaways. Och sådana där saker. Jag tror YouTube kan vem som helst bli. Det enda man gör är att man ansöker om ett AdSense-konto. Och det gör så att du kan sätta reklam på dina videoklipp då. Hur funkar det? Vilka är fördelarna och vilka är nackdelarna? Hur funkar det? Finns det fördelar? Finns det nackdelar i det? Ja, fördelarna med att vara Twitch-partner är ju främst att du får transcoding. Vad heter det? Elias! Vad heter det? När man får transcoding-grejerna så att man kan kolla, att de kan kolla i olika format och man får streama i en högre bitrate och sånt. Hur säger man det? Transcoding options. Okej, okej. Tack. Vilket gör att många fler kan kolla på din stream i och med att de får välja olika kvaliteter de kan kolla din stream på. Så det är absolut en fördel som partners, andra som inte är partners inte har. En annan fördel är också att man kan streama med högre bitrate. Så, sånt. Och sen såklart att man kan också tjäna pengar på det man gör genom att vara partner. Nackdelarna med att vara en partner är att man blir lite bunden. Som på Twitch får jag inte tillåten att streama någon annanstans. Eller jag är inte tillåten att streama gaming någon annanstans än på Twitch. Och det tycker jag är negativt. Nackdel med att vara partner på YouTube vet jag faktiskt inte, för att jag är inte bunden på något sätt där. Så att där får jag liksom göra som jag vill. Så jag kan inte säga att det är någon nackdel där. Så att det är många fördelar, men nackdelen är att man inte är lika fri som man hade velat vara. Välkomna till dokumentären Streamers, programmet där vi lär oss allt om streaming utav 7 stycken olika svenska streamers. Och det sista avsnittet av Streamers handlar om vad som kommer ske i framtiden för våra kära streamers.
Vad tror jag att framtiden har att erbjuda min stream? Vad tror jag framtiden har att erbjuda för min stream? Vad tror jag framtiden har att erbjuda för min stream? För min stream? Alltså jag har ju lite så här planer som jag inte vet hur mycket jag får yttra mig om. Så att planer finns. Och de är feta. Nej, jag skojar. Nej, men jag tycker de är feta. Sen är det väl ganska relativt. Men jag vet inte hur mycket jag kan avslöja så. Planer finns. Kan man säga så? Jag tror att framtiden kommer erbjuda väldigt mycket resor. För att det är det jag gör väldigt mycket på min YouTube-kanal. Att åka runt till många fler gaming-event över hela världen och blogga det tillsammans med min pojkvän. Och med tanke på hur portabelt gaming-datorer är just nu och liksom hur internet expanderar över hela världen och sådär, så blir det bara lättare och lättare att faktiskt kunna resa och streama on the go. Så att, det ser jag som en stor del av min framtid. Ja, det kommer alltid nya spel och grejer. Eftersom jag gör speedrunning så kommer det alltid nya spel man kan speedrunna. Nier kommer ut nu den 10:e här i Europa tror jag det är. Som jag ska försöka. Sen alltid, jag försöker alltid bli bättre på det jag gör som jag sa. Alltid kunna reacha ut till mer folk. Och bara bli bättre. Bara växa som person. Det är det jag satsar på i framtiden. Framtiden? Åh, det är så svårt. Men framtiden är, jag ser mig själv jobba med YouTube. Jag skulle jättegärna vilja ha ett så här gaminghus typ, med andra YouTubers eller kompisar helst. Och bara ha det allmänt roligt, göra videos, man kan pranka varandra, man kan gaming-videos tillsammans. Askul liksom. Det ser jag min framtid som streamer, det är liksom drömmen. Men det kommer få inte bli så. För jag har ju flickvän och sånt där och hon kan inte bo där och såna saker. Så jag måste liksom prioritera andra saker också. Men framtiden ser jag fram emot att kunna ha partnerskap med stora företag. Som jag har nu dock. Men kommer på. Så, nej men kunna leva på det. Full tid alltså. Kunna ha lite så här pengar över och spara undan och sådana saker skulle jag vilja att det skulle vara. Och jag satsar på att få 100 000 följare nu på YouTube. Men det är en liten bit kvar. Det är svårt att säga framtiden. Alltså jag kommer nog köra på min grej ett tag framöver. Jag sa ju upp mig från Stadium för att jag tyckte att det gick tillräckligt bra och det här var någonting som jag ville göra ett tag. Jag vet inte vad jag vill jobba med i framtiden. Jag har ingen aning. Drömmen vore att få stanna kvar inom i alla fall e-sporten. Ja, alltså framtiden för min stream ser mörk ut. Nej, men jag har ju börjat trappa ner lite med streamen och satsa på en riktig karriär istället inom det jag faktiskt vill utbilda mig till eller jobba med, som är marknadsföring. Så streamen har bara varit som en landningsbana under tiden som jag har klurat ut vad vill jag göra när jag blir stor. Och nu har jag börjat komma på det. Så just nu streamar jag ju mest. Det kanske blir 2-3 gånger per månad och då är det för att jag helt enkelt vill snacka med mina stammisar, alltså mina fans som brukar komma in och som säger att de saknar mig, så då går jag live för deras skull. Så det är mycket för att jag alltid har streamat, så då kan man inte bara släppa taget helt. Så just nu tror jag inte på att det kommer öka något med 1000 följare, utan jag tror det kommer stanna av här nu. Jag har haft min peak med min stream. Har jag några framtida mål med min streaming? Har jag några framtida mål med min streaming? Har jag några framtidsmål med min streaming eller YouTube-kanal? Jag har lite så här smygmål, inte så här mål som jag går ut med att jag har så. Men vad jag känner är viktigt, jag tycker det är viktigt att försöka neutralisera tjejerna inom e-sporten. Och inte på något sånt här, jag är superfeminist och jag vill... Hur förklarar jag det här på bästa sätt? Det här är så svårt att ta upp för att när man tar upp sånt här så tycker folk att man är känslig eller extremfeminist. Och det har ingenting med saken att göra, utan jag känner bara att jag vill försöka neutralisera hela grejen. Det är ingen big deal. Så. Och det är ju väldigt många på Twitch, väldigt många tjejer på väldigt olika sätt. Och jag försöker bara göra det genom att vara så vanlig jag bara kan. Det är ingen big deal. Så det är ett lite så här smygmål och det är ingenting som jag
kämpar aktivt för. Om det, if it makes sense, jag vet inte. Utan det kommer liksom automatiskt genom att jag bara syns relaterat till e-sport. Men det är som sagt så himla känsligt att prata om, och jag tycker det är jobbigt att prata om, bara för att jag vill inte att det ska bli den här grejen att folk istället inte då lyssnar. Ja, det är just det, att kunna växa, att kunna nå ut till så mycket folk som möjligt, kunna inspirera folk. Och man får ju meddelanden, folk som liksom ligger på sjukhus, som har liksom varit illa sedan, kanske har så här hjärtproblem eller någonting, så ligger de där i hur länge som helst. Och så sitter de och kollar på en stream och så skickar de ett sånt meddelande som säger hur glada de blir att man är där och streamar för dem. Och det är så sjukt inspirerande. Mina framtida mål är nog att någon gång i framtiden kanske ha en egen talkshow. Det är kul. Det är ett stort mål. Och sen även att min YouTube-kanal som jag och min pojkvän ska växa, och att vi kommer kunna resa över hela världen. Se världen och ta med tittarna. Hur länge kan jag se mig själv hålla på med streaming? Hur länge kan jag se mig själv hålla på med streaming? Hur länge kan jag se mig hålla på med streaming och YouTube? Ja, det är en bra fråga. Jag vet inte om jag har en aning faktiskt. Men det jag skulle säga är att jag hoppas att jag kommer kunna ha en positiv inverkan i världen på en större skala än vad jag har nu. Så om det kommer möjligheter i framtiden där jag kan arbeta kanske till och med fler välgörenheter, eller att jag inte ens är att jag inte ens arbetar för välgörenheten, men på en tredje part där jag har power till att hjälpa alla välgörenheter. Det hade varit väldigt häftigt att kunna ta det till next level liksom. Men ja, just med streamandet och så, jag tror jag har en väldigt lojal grupp av tittare som är intresserade av det jag gör och som gärna följer mina framgångar, så jag tror att det kommer alltid finnas där. Men man kan ju inte heller ta dem för givet, så ja, jag vet inte. Jag hoppas att det som kommer i framtiden kommer vara större, bättre och ha en positiv inverkan helt enkelt. Jag hoppas att jag kommer kunna göra hela mitt liv. Jag hoppas också att det kommer bli mer saker, alltså jag kan tänka mig att starta företag, för jag älskar alltså entreprenörskap överhuvudtaget, så som blanda in mina, jag vill alltid vlogga, jag vill kunna resa mer, jag kommer vilja streama på kvällarna när jag kommer hem, men så hoppas jag självklart att kunna få nya projekt, nya dörrar ska öppnas, vem vet, kanske starta ett eget nätverk någon gång i framtiden eller något annat företag. Det är det, alltså man måste hitta nya sätt att utvecklas på. Jag ser mig själv hålla på så länge jag orkar och så länge det är kul, för att det är ingen mening att hålla på med någonting och det är inte kul, för då kommer vi bara ge upp och då kommer vi bara skittråkigt hålla på. Men jag kommer hålla på så länge jag är aktivt och så länge det är kul helt enkelt. För det känns onödigt att hålla på med någonting som inte är kul, för du ska ha kul när du gör det, annars känns det bara sitter framför skärmen och bara fejka liksom allting du gör. Det känns så meningslöst att göra det. Ja, du ska vara dig själv liksom, bara köra på. Så länge jag kan. Absolut, jag kan inte se någonting annat just nu. Jag vet inte, jag kan se mig själv. Alltså, jag har ju gamat i hela mitt liv, så varför skulle jag bara sluta och gama liksom? Det känns jättekonstigt. Nej, jag skulle säga minst 2-3 år till i alla fall. Jag kommer att försöka hålla mig kvar på Twitch så länge jag kan leva på det så. Och inte behöver ett jobb vid sidan om så. Funkar det? Alltså, kanske inte om 20 år, men jag kan lätt se mig hålla på med det om 5 år. Det beror lite på hur... Jag är lite så här, jag vänder kappan lite efter vinden. Det beror på vad jag får för mig. Och... Alltså... Jag hoppas att jag håller på med det här, i alla fall om 5 år. Men man vet aldrig hur saker och ting utvecklar sig, hur Twitch blir och om det följer det jag vill göra eller om jag kanske får någon... Liksom, nu åker jag till Indien, det vet inte jag. Och det är någonting jag mycket väl skulle kunna göra. Så att hur det ser ut i... Vad var frågan? Hur länge kan du se dig själv hålla på med streaming? Ja, precis. Jag kan se mig hålla på med det i 10 år. Jag kan se mig hålla på med det i 2 år till. Det beror helt på hur omständigheterna
forma sig. Hur länge kan man ens hålla på med streaming? Hur länge kan man ens hålla på med streaming? Hur länge kan man ens hålla på med streaming? Jag vet inte hur länge den som har streamat längst, hur länge, om det är en stor person eller liksom om det är någon kanal som har dött av. Jag tror att många kanaler lägger ner för att jag tror att de tappar intresse. Folk växer upp, folk skaffar barn. Det är väl att man måste prioritera annat och då läggs väl streamingen på hyllan framförallt. Gamingen tror jag aldrig att någon gamer skulle sluta med bara sådär. Men jag tror att streaming tar mycket tid. Det tar jättemycket tid. Streama kan man göra så hur länge man vill. Men jag tror det handlar om att förnya sig själv och liksom inte tråka ut sina tittare med att göra samma sak om och om igen. Man måste helt enkelt hitta liksom nya spännande vägar att gå. Vare sig det är testa ett nytt spel till en helt ny aktivitet. Liksom. Men det finns ingen åldersgräns på streaming. Det är en sak som är säkert. Jag tror man kan streama vare sig man är liksom 60 eller 18. Liksom. Det är öppet för alla. Alltså, det är jättesvårt att säga. Det finns ju kanaler. Min kanal är ju ingenting om man jämför med andra som är riktigt stora. Alltså, om vi ser till internationella streamers och även våra få jättestora svenska streamers. Så det beror ju på alltså hur du lyckas. Jag tror att om du inte blir stor väldigt fort så tror jag det är svårt att slå igenom längre fram också. Utan jag tror att antingen så blir man någonting inom sina två första år eller så är det that's it liksom. Det är så länge du har passion för det. Det spelar ingen roll hur gammal det är. Det finns folk som är liksom 60 år som sitter och streamar. Det spelar ingen roll. Har de en passion för det, det är klart de kan streama. Alla i alla åldrar skulle kunna göra det. Hypotetiskt sett, om plattformen jag streamar på idag av någon anledning skulle försvinna imorgon, vad skulle jag göra då? Då får man ju panik. Man tänker bara nej, nu är min kanal borta. Allting jag gjort är borta. Jag skulle fått panik som fan. Jag vet inte vad jag skulle göra då. Men sen efter jag gjort min panikgrej så skulle jag tänka efter. Vad finns det fler för hemsidor man kan köpa på? Finns det Hitbox? Finns det, jag vet inte, Vemo eller vad de heter? Tror de heter så. Det är typ som YouTube tror jag. Då kommer jag typ försöka satsa där kanske om man vill fortsätta liksom. Annars kommer man bara ge upp. Men det tycker man ska göra om man vill nå det man vill. Sina drömmar och sådana saker. Men annars så ska jag nog ta i Hitbox eller något liknande. Facebook? Nej, ingen aning. Men det tror jag. Jag skulle gå till en annan sida bara tror jag. Och försökt om, antar jag. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte vad jag skulle göra. Det finns ju andra streamingtjänster. Ingenting som man vill gå över till, men antagligen någonting som man hade gjort i typ panik och dåläget. Annars, YouTube är någonting som jag har velat hålla på med länge. Men som jag inte har tiden för att lära mig och redigera sånt där, för det är någonting jag vill göra själv också. Så. Jag skulle gå till Hitbox. Det är en annan streaming service som är inte lika stor som Twitch då. Men de verkar göra ett ganska bra jobb på det de gör då. Så jag skulle nog gå dit faktiskt. Om Twitch bara skulle försvinna bara sådär. Ja, då går jag och söker jobb. Då går jag till chefen på Webballen och säger att jag vill ha fler timmar. Punkt slut. Inte så mycket mer att göra. Alltså jag skulle inte bry mig så mycket. Alltså jo, det är klart jag hade blivit ledsen. För det är ändå något man har byggt upp under många års tid. Som jag inte skulle kunna bygga upp igen. För det är också en sak som jag ofta sagt att hade jag börjat streama idag så tror jag inte jag hade nått den framgången som jag nådde. Tack vare att jag slog igenom när det var en bubbla fortfarande. Och det inte fanns någon konkurrens, men nu finns det massa konkurrens och då är det skitsvårt att slå igenom. Men ja, det är väl mest att streamen så som den är idag är bara ett kvitto på något jag lyckats med. Och en prestation jag har gjort för några år sedan men som inte är aktuell just nu så sett. Men så jag skulle inte förstöra hela mitt liv om den försvann. Hur kommer streaming och YouTube se ut i framtiden? Nej, men det kommer väl bara växa, tror jag. Men det där har jag inte funderat så mycket på. Nu när jag funderar så blir det bara tomt.
Men rent spontant känner jag att det kommer väl bara gå uppåt. Nej, streaming, det utvecklas ju hela tiden. Så det är väldigt svårt att svara på. Jag vet inte hur det kommer att se ut ett år från nu eller två år från nu. Det kanske är helt dött, vem vet. Jag hoppas ju inte det såklart, men... Ja, jag hoppas bara att folk som... Det som händer nu är att det är så många som gör det. Så folk som verkligen har en dröm, de har svårt att komma in i det. Så folk som börjar tidigt, de blir ju liksom stora och växer. Men folk som vill komma in nu, det är ganska svårt. Så det skulle vara kul att se om det finns något sätt för de som verkligen vill satsa på det här. Att de, för de kunna synas lite. Finns det något annat jobb jag kan tänka mig förutom streaming? Vad skulle jag jobba med om inte jag streamade eller höll på med YouTube? Jag skulle kunna tänka mig att vara designer för ett eget klädmärke. Eller ha en egen talkshow på TV eller ja, Netflix eller vad det nu skulle vara. Men talkshow, skådespelare eller jobba med mode, de tre stora... Ja, det jag gjorde när jag studerade var faktiskt spelutveckling. Så jag höll på med spelprogrammering och så. Och det skulle jag kunna tänka... Även programmering kan vara väldigt frustrerande, så... Sen hade jag faktiskt... Jag hade streaming som en dröm. Och jag hade faktiskt... Jag ville bli rockstjärna. Därför har jag gitarren med. Så... Även om det är väldigt svårt nu för tiden när det är så mycket teknisk musik och teknologisk musik och så. Det hade varit sjukt coolt faktiskt. Åh nej, det är svårt för jag vet inte själv. Nej men jag är intresserad, när jag var liten så ville jag bli kock faktiskt. Jag tycker om att laga mat. Kanske inte hela tiden men det är kul att laga mat ibland. Så antingen kock. Eller någonting inom datorer eller något sådär. IT, eller det man är intresserad av. Det skulle vara jättekul att kunna lära sig göra spel, men jag är ju... Ja, rita kan man fan, det kan inte jag göra liksom. Men det gör man inte bara, men... Jag tänker, någonting sånt där ska jag nog vilja testa att göra. Någonting inom dator, kock eller någonting sådär. Om jag fick ge ett råd till någon som vill börja med streaming, vad skulle det vara? Underskatta aldrig dig själv. Work hard för dina mål, för jobb och opportunities kommer inte knackandes på dörren. De kommer när man har satt sig in i situationer utan att förvänta sig någonting tillbaka. Och ja, gör det du tycker om och var en god medmänniska. Ha kul. Och oavsett om det bara är fyra personer innan ska man göra det för de fyra personerna. Och om de tycker att det här är fett nice, den här personen gör det verkligen för att det här är kul. Då kommer alla andra, då kommer donationerna och då kommer tittarna och följarna. Så att så länge allting är genuint så går det mycket fortare. Mitt råd till någon som skulle vilja börja med streaming eller YouTube är att gör det, men gör det inte för pengarnas skull. Utan ha som grund att det är en passion, att det är någonting som du verkligen älskar att göra. Och... Var unik, var dig själv. Försök hitta någonting som inte redan finns. För att om det är någonting som redan finns så finns det liksom inte, då är det väldigt svårt att komma igång. Så att om du hittar något som är unikt, som är dig, så är det väldigt mycket lättare. Det absolut viktigaste är consistency. Du är där samma tidpunkt varje dag. För då lär sig folk det och då anpassar de sina scheman efter det. Om de verkligen gillar det du gör. Och det är det som är... Det är ett av det viktigaste. När du börjar. Man måste kunna släppa allt annat. Jag hade liksom kompisar som åkte på party trips och så. Men de var jag tvungen att skippa för jag streamade istället. Så... Consistency is key skulle jag säga. Absolut. Gör det inte. Nej, men det är klart, ja, vad ska man säga? Man måste, det allra viktigaste i och med att jag har fått, och säkert alla som streamar har någon gång blivit, eller fått hat i sin chatt eller privat, att man får ett PM på Facebook eller Twitch. Att man måste vara ganska stark psykiskt. Man måste kunna ta skit, enorma mängder av skit.
utan att låta det knäcka en. Och det spelar ingen roll, jag är ganska hårdhudad och klarar väldigt mycket. Men när man hör samma saker om och om igen i flera års tid så börjar man till slut tro på det själv. Det blir verkligen så att man sätter sig och men varför säger 2000 personer att jag är det här? Då är det nog så. Så att man måste ha psyket till att kunna tackla det, för att det tär som fan på en. Nu kommer det svaret som alla svarar på. Det här är svaret på alla typ. Men var det själv ska man vara. Du ska aldrig låtsas vara någon annan, för då till slut kommer du bara tröttna, då kommer du inte vilja hålla på. Du ska aldrig låtsas vara någon själv. Du kommer gå till helvete sen. Du ska vara dig själv, bjuda på dig själv och visa att du vill liksom göra det här. Och sen gör mycket collabs med andra, då kommer du liksom synas mer med andra. Du kan, för att växa, så kan du göra giveaways. Men det är, jag tycker giveaways är inte ett bra sätt att växa på. Du ska inte göra giveaways varje stream, för då kommer folk bara, åh, jag är här för giveawayen, tjena, så bara hej då typ. Du ska inte försöka växa på grund av dig, utan bara dig själv, det du gör.